Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden, Kai Linna. Tackar. Men du var uppe i morse och letade efter månen. Ja, kika på fullmånens förmörkelse. Den stod ju rakt framför ögonen på mig i morse vid sextiden. Så det var nice. Ja. Är du lite... Letar du efter de här stunderna i vardagen för att hitta ett lugn, eller? Jag tycker inte jag behöver leta efter dem, men den där fullmånen följer rakt i knät på mig. Så att de finns. Man behöver inte leta. Hur ser din vardag ut idag? Vi ska ju snart hoppa in på din historia där du är den personen i Sverige som suttit längst i fängelse och fått resning. Och är då fått resning och frigiven. Så kan man kalla det, eller hur? Ja. Ja. Det finns de som har suttit längre än jag på samma premisser. Alltså de har varit oskyldiga eller de är oskyldiga. Men de har ännu inte fått resning eller upprättelse. Så det är inte så att jag har rekordet på vem som har suttit längst oskyldigt än. Men det ska ju vara officiellt då, som du säger. Så att, Men är det några som sitter inne just nu som har suttit längre tid än dig? Och ja, du är säkert bara oskyldig? Ja, på sätt och vis är det ju så. Det är ju det att ett straff är ju uppdelat i 2/3. Så att du sitter i fängelse 2/3 av straffet och sen är du fri inom situationstecken den sista 1/3. Men riktigt fri är du ju inte, för du har ju övervakning, du har ju vissa restriktioner. Så att på det viset så är det ju en som sitter längre än jag. Men det är bara det att han är på utsidan nu. Nu ljög jag lite, han är inte på utsidan, han bor kvar i fängelset. Men som en, alltså han lämnar fängelset varje morgon och sätter sig i bilen och åker till jobbet. Så de hjälper han lite grann, för de inser att den här killen ska ha lite stöd. Men är det för att man sakta men säkert ska komma ut i samhället, ja, då? Han får lite extra stöd kan man säga. Det är inte många som får bo kvar i fängelset. Är det så att man vill bo kvar i fängelset? Ja, han har ju ett fritt val, så att han vill väl det, antar jag. Och hur ser, om vi skulle ta för hans del då, hur ser det ut för honom då? Blir han inlåst varje kväll? Nej, han är ju inte inlåst. Så han bor ju på en öppen anstalt där ingen av fångarna är inlåst. Så att, det är väl bara att de upprätthåller ett boende åt honom då. Och hur känns det nu efteråt då? Var det många saker i samhället som var svåra att komma in i, eller du kände så här att det här är saknar jag från fängelset? Jag kan inte säga att jag saknar någonting från fängelset. Det kan jag svara väldigt snabbt på. Och att komma in i samhället var inte så svårt för mig som man kanske skulle kunna tro. Man pratar ju om att man blir institutionaliserad och att man av den anledningen ska ha svårt att rehabilitera sig in i samhället. Men jag upplevde aldrig den problematiken. Och jag vet inte om jag kan svara på vad det beror på, om det är jag som är speciell eller om det var för att jag agerade på ett speciellt sätt när jag satt i fängelset. Så att det kanske är lite grann av båda de anledningarna. Så jag hade inga svårigheter alls att komma in i samhället. Jag släpptes ju på, jag tror det var en tisdag, bara typ en timme senare satt jag i en Tesla-bil och susade fram i 160 km i timmen. Och det, men de bilarna fanns ju inte alls 2004. Så att, nej, jag tyckte det bara var nice. Vad tänkte du då? Jag tyckte bara var alltså, jävligt härligt att sitta i en sån bil. Alltså, det, men det var ju inte så att jag satt och häpnade på något sätt. Men 160, då måste ni åka ner till Tyskland och köra på autobahn. För nej, det är ju inte lagligt. Det var en taxikille som var ute på motorvägen. Han var snabbt upp i 160 kan jag säga. Det var acceleration i de där bilarna. Ja. När du kom ut från fängelset då, som var ungefär... Visst var det... Ja, det är 1,5 år sedan. 1,5 år sedan, ja. Mm. Det var 13 maj 2017. Mm. När du kom ut från fängelset då 30 maj 2017. När du kom ut från fängelset då 30 maj 2017. Vad var det du var sugen på att göra då? Jag var mest sugen på att ta mig ner till Växjö där Petra väntade på mig. Det var det jag var mest sugen på.
Det var lite svårt att bara springa iväg för att det stod ett stort gäng journalister utanför häktet och alla ville ha en intervju. Och det är klart, man kan ju inte bara låta en få och sen bara strunta i alla andra. Så att jag kände mig lite tvungen att ge alla den tiden de ville ha. Så det tog väl ett par timmar att gå igenom alla de här. Men sen var det bara liksom Teslan ut till flygplatsen och sen hitta en flygbiljett ner till Kalmar blev det då, närmaste flygplatsen. Mellanlandade vi på Arlanda och där kom ett till gäng journalister in och skulle hugga tag i. Men sen stod det ett gäng nere i Kalmar också och väntade. Och sen dagen därpå var det bara intervjuer hela dagen från morgon till kväll. Vad var de vanligaste frågorna som journalisterna undrade på den tiden? Hur känns det? Ja, det var faktiskt det vanligaste frågan. Hur känns det? Och den gick ju inte att svara på. Men nej, det jag kommer faktiskt inte ihåg annat än just den frågan. För det var alltid den första frågan. Hur känns det? Hur känns det? Du måste nästan gått på så här autopilot bara. Ja. Drabbla samma sak hela tiden. Ja, det är nog därför jag inte kommer ihåg så mycket av det heller. Och sen har det gått in lite grann i varandra. För det har varit lite, om man säger toppar, den dagen och dagen efter när jag blev frisläppt. Sen 14 dagar senare kom ju domen där jag officiellt jag blev friad. Då var det ett till sånt här drev. Och sen ja, i samband med att vi hade Stefan Lisinski från Dagens Nyheter hade ju en bokrelease under bokmässan i Göteborg där på höstkanten. Det var ett till drev, för jag hängde med där och hjälpte till så gott jag kunde för att pusha hans bok helt enkelt. Och sen hade vi en dialog med JK om skadestånd och vart det till. Och sen blev jag erbjuden och var en sån här talare i sommar, vad heter det? Sommarpratare. Sommarpratare. Och så lyftes det upp igen. Så det blir såna här pikar hela tiden. Sen hade jag min egen bok här nu i höstas och då vart det igen. Och då är det ändå samma frågor i stort sett. Liksom. Nu börjar det liksom gå ut lite mer på vad gör du nu för tiden och så. Jag pratar hellre om vad jag gör nu för tiden än den tiden som var i fängelset. Och vad som ledde fram till att jag dömdes oskyldigt. Vi fick i alla fall det största skadeståndet någonsin på 18 miljoner. 18 miljoner var det. Och det motsvarar ju inte på något sätt det jag tyckte var rimligt. Och jag tror de flesta håller med mig. Men å andra sidan så är det ju så. Staten håller ju hårt i plånboken och en av JKs arbetsuppgifter är ju att hålla i plånboken. Det är ju ganska uttalat i hennes arbetsbeskrivning. Att hon ska ta hand om portmonnaien. Så att, jag visste att det var en tuff dialog vi hade. Med hon som person var ju väldigt trevlig och korrekt. Så det har jag inga problem med. Men, ja, hur mycket bad du om? Hur mycket hade jag tyckte väl att vi borde hamnat kring 22, 21, 22 någonstans. Så det var inte så långt ifrån varann till slut. Ändå. Och det är klart, hade jag processat och dragit ut det här i långbänk så hade jag garanterat fått någon miljon till. Då kan man ju tycka att jag är korkad som inte processar ett år eller två och får en miljon till. Men jag ville liksom bara ha det här ur världen så att jag kunde gå vidare med mitt liv. Men så var ganska svårt också för dem att bedöma. Nu har vi ingen kille här, vi har suttit i fängelset här, oskyldigt. Och hur mycket det är värt? Vad är det värt? Den biten går ju aldrig att kompensera. Så det kan man nästan lägga bort den diskussionen på en gång. För att, alltså, om man kan backa tillbaka till 2004 och säga här kan du får du 30 miljarder om du går med på det här. Om du sitter i fängelse i 13 år och hängs bara ut i media i fängelse, som en mördare. Alltså, jag har ju tre söner som var unga pojkar. Alltså, det är sån här tid som aldrig någonsin går att få igen. Va? Och det går inte att kompensera heller. Så att, och den diskussionen har nästan inte förts heller. Liksom, hur man ska kompensera det. Men det är klart att man kan prata om förlorad arbetsinkomst och rimlig dagsersättning. Va? Problemet med justitiekanslern, och det ska jag framhålla, det är ju det att om någon anledning så tycker justitiekanslern att den som sitter lång tid ska ha lägre dagsersättning. Därför att den personen då har börjat vänja sig att sitta i fängelse. Va? Och det är ju lite grann som att säga att den som har fått 100 piskrapp
tycker att det gör mindre ont när det fortsätter. Va? Så att det där är ju helt... och det är ju inte vetenskapligt underbyggt på något sätt heller. Utan men framförallt kan det ju bli mycket större psykiska skador också definitivt. När man sitter längre. Jag påstår ju absolut med facit i hand att det är tvärtom. Ju längre du sitter, ju sämre mår du de sista dagarna, de sista veckorna, de sista åren. Så är det. Det är tvärtom, det kan jag hålla med. Om man går tillbaka lite grann här. När hände 2004... Men om man drar tillbaka lite grann innan, så jobbade du som försäljare. Ja, det gjorde jag. Och det gör jag väl fortfarande än idag. Och det är väl det som ligger för mig lite grann. Vad var det första du sålde för något då? Det första jag sålde var tulpaner. Sprang omkring och knackade dörr ut i Salem slutet på 60-talet. Var du bra tulpansäljare? Ja, fasen, jag tjänade en 7-8 kronor om dagen på det där. Så det var mycket pengar. Fick mycket godis för de pengarna. Hade du någon bra tulpantips då? Fick du den här personen? Nej, för fasen. Jag bara knackade på och höll fram. Köp en tulpan. Och köpte de inte så bara nästa dörr. Du jobbar på frekvens. Ja, absolut. Mycket dörr, absolut. Mycket tulpan. Ju fler dörrar, ju fler tulpaner. Okay. Sen fortsatte det där med Dagens Nyheter och sådana saker. Så att det har nog legat för mig hela livet. Men sen handlar det inte bara om att sälja produkter, utan det handlar lite grann om att sälja in tjänst, alltså idéer. Och det är väl det jag jobbar med mer än nu för tiden. Och liksom få folk att köpa mina idéer, mina tankar. Men det är ju egentligen samma... Förtydliga lite grann. Ja, varför det behövs förtydligas. Nej, men jag har ju en tanke om att vi ska kunna lita på det svenska rättssystemet. Och folk frågar ju mig, litar du på det svenska rättssystemet? Och då brukar jag chocka dem och säga ja, det gör jag. För att jag är inte den som vill bara liksom totalsåga det, alltså om man säger slänga ut barnet med badvattnet så att säga. Va? För det svenska rättssystemet fungerar hyfsat bra. Upp till kanske 92-93%. Men problemet är ju de här sista 7-8 procenten som inte fungerar. Det är de jag vill prata om. Så att, visst, jag litar på det svenska rättssystemet upp till en viss nivå. Men jag litar inte på dem till 100%. Och det jag inte litar på när det gäller det svenska rättssystemet är ju egentligen litar, ordet litar. Alltså om man bryter ner ordet litar, så är det ju LI, likhet inför lagen. Är vi lika inför lagen? Det är ju garanterat absolut inte. Det finns, jag pratar ju nyss om en kille som fortfarande, alltså som har suttit i 14 år oskyldigt. Han dömdes ju till livstidsfängelse därför att han var alkoholiserad. Så att han dömdes inte för att han har begått ett brott, utan han dömdes för det han var. Inte för det han påstås ha. Var det en mord eller? Ja, han påstås ha kastat ut en tjej genom ett fönster från sjunde våningen. Och det har han absolut inte gjort. Det är fullständigt klarlagt att det har han inte gjort. Det är så övertydligt bevisat att det har han inte gjort. Men han dömdes då för att han var alkoholiserad. Så han var inte lik inför lagen. Du hade förmodligen inte dömts i det fallet. Jag hade förmodligen inte dömts i det fallet. Så det är viktigt med likheten inför lagen. Men jag kan fortsätta bryta ner ordet litar. TA kommer vi till efteråt. Och det är tjänstemannaansvar. Det är ett stort problem som jag ser inom, alltså framförallt om vi håller oss till rättssystemet, så tjänstemännen inom rättssystemet, de behöver inte ta ansvar när de bryter mot lagen och när de liksom gör saker som de inte ska göra. Och det är jättemärkligt att de inte behöver stå till svars för det, vilket ju då i förlängningen innebär att de gärna gör det. Jag tyckte en sak var väldigt hemsk där. Situationen var ju extremt hemsk, men det var ju en person som mördades nu som hade ett förståndshandikapp av ett gäng poliser. Minns du vilket det var? Ja, fallet Erik som man säger. Fallet Erik, ja. Och där är det ju det var så att han då kom med en vad hade han för? Han hade ju nog Down syndrom, ja. Och sprang ut och lekte med leksakspistol och tyckte det var jättespännande. Han älskade poliser. Tyckte det var det finaste som fanns. Och här kommer in, som jag förstår det då, tre poliser helt hysteriska. De avlossar ett stort antal skott mot honom. 23 skott tror jag att de har räknat ihop det till. Tre av de här skotten träffar honom och är dödande. Så man kan ju undra vart de andra 22 träffade. Men det är en helt hysterisk situation.
Och där måste det finnas ett tjänstemannaansvar i ett sånt agerande. Alltså, ja, de poliserna är inte dömda som jag förstår. De är inte dömda och det är möjligt att de kanske kommer att bli dömda då, men personligen tycker jag att det är en självklarhet. Ja, men jag undrar så här, okej, men hur mycket kan man göra det är ju, utan att man blir dömd? Ja, uppenbarligen. Alltså något typ av, ja. Sen så är det svårt att säga, man var ju inte med i den här situationen, men bara att det kom en kille med Downs, det är tre poliser som går loss som cowboy-indianer och bara står och skjuter febrilt. Ja. Ja, de uppträder hysteriskt. Så att det finns ett ansvar, och kanske inte bara hos de här tre, utan även de som har beväpnat dem och släppt ut dem på stan. Så att jag kan ju på en tusendel sekund på en gång se på en människa om man har Downs syndrom. Och det kan väl alla människor göra, för det syns så tydligt. Va? Så att de här då ska liksom vara lite extra duktiga på att agera i samhället. Att inte de klarar av det. Och att de då agerar så otroligt hysteriskt. Det är lite oförklarligt. Va? Att avlossa 23 skott. Och sen är de ganska taskiga skyttar, för de träffar bara med 3 skott. Så det är lite märkligt det också faktiskt. Det var inte skjuta de, lite så här, va? Det var inte skjuta ett varningsskott och sen lägger man ett skott i benet. Ja, eller och sen kanske börja med att prata med personen i fråga. Jag menar, då ser man ju, har man inte upptäckt det innan dess, så upptäcker man ju redan då om man säger hej eller någonting i den stilen, så upptäcker man ju, här har vi en ung kille med Downs syndrom. Kan du lägga ifrån dig den där du har i handen? Då ser man ju ganska snart att det är en plastpistol. Alltså det är tragiskt på många sätt. Men ja, det finns ju, man kan räkna upp tiotusentals exempel på taskigt uppträdande av tjänstemän, olagligt uppträdande, men inget som helst ansvar, inget ämbetsmannansvar överhuvudtaget. Och då pratar jag bara inom rättsväsendet. Jag är inte ute för att sätta dit en lokförare som har somnat vid ratten eller någonting i den stilen, men det är en viktig bit. Och bara fortsätta med ordet litar. Det sista ordet är ju då ett heter det, resningsinstitut. Va? Ett oberoende resningsinstitut. Högsta domstolen är ju då det enda resningsinstitut som finns. Och de är inte speciellt sugna på att tillåta att folk får resning i sina ärenden. Alltså en förnyad prövning. En ny domstolsförhandling helt enkelt. Så det behövs ett oberoende resningsinstitut. Jag har ju på den här tiden som jag har varit fri fått, och jag får ju nästan dagligen, folk som, kan inte du hjälpa mig, kan inte du hjälpa mig. Jag blev så orättvist behandlad och jag har fått straff för någonting som inte jag har gjort. Och det är ju inte så att de sitter på livstid eller någonting sånt, utan det kan ju vara så att de kanske inte ens åkte i fängelse, men de är ju dömda. Va? Och det här ligger ju dem i fatet i resten av livet. På många sätt och vis. De har svårt att få jobb, de har svårt att få lägenhet. Och ja, när man googlar på dem så kommer det upp dåliga grejer. Ja, alltså, jag kan ju inte veta att alla som tar kontakt med mig är oskyldiga. Det kan ju inte jag veta, men några av dem är det definitivt. Eller oskyldiga och oskyldiga, det är ju inte det vi pratar om heller. Vi pratar om att det är rimligt att de får en förnyad prövning. Men du var väldigt nära också att börja jobba med Bluetooth. Ja. Runt IT-bubblan. Ja, det här var ju 98. Så det var ju långt innan Bluetooth slog igenom. Men det var ju en spännande tid då jag blev kontaktad av en kille som introducerade mig till Bluetooth och de möjligheter som Bluetooth skulle kunna liksom göra, det Bluetooth kan göra för oss. Och jag fastnade ju direkt för det. Jag såg, det här är ju framtiden. Det här är jättebra. Så jag satsade ganska hårt på det där, men det var ju som sagt innan IT-bubblan. Så det var en liten djup svacka där innan det kom igång. Då. Sen började jag kränga kassaskåp. Kassaskåp bland annat. Det roliga är att jag minns ju de här kassaskåpen. Det var ju några saker som vi köpte av så här dörrknackare. På den tiden knackade man ju ganska mycket dörr också. Men det var ett kassaskåp som var ganska stort, närmare typ 1,5 meter och vägde ju hur mycket som helst. Där vi hade så här fotoalbum och massa sådana grejer hade vi hemma. Och sen också de här brandsläckarna. Det var också att vi köpte ett gäng brandsläckare. Jag sålde dem också. Och
Nej, men det här med att arbeta med direktförsäljning som det heter, där man har en uppsökande verksamhet. Man letar upp kunden, ofta då i hemmet. Det är en utmaning. Det är en ganska tuff utmaning. Därför att, och jag gillar den här utmaningen. Därför att jag tyckte det var så jäkla kul att komma hem till folk. Och hur blir man liksom bemött? Hur blir man mottagen? Och dessutom, du kommer ju inte med ett stort kassaskåp under arm släpandes eller någonting sånt. Så att du använder ju bara liksom, alltså psykologi helt enkelt. Det handlar ju väldigt mycket om psykologi. Prata med människor. Försöka förstå vad är det här för en sorts människa. Hur gjorde du då för att kränga ett? Vad kostar kassaskåp? Från? Ja, de billigaste kanske låg från säg 15 000 och sen uppåt, va? På den tiden också? Ja. Så det var ganska, det var ännu mer pengar än idag då. Ja. Men 15 000 uppåt, hur gör man för att kränga kassaskåp? Vad hade du för vassa säljknep? Alltså som säljare, så vi pratade väl lite grann att det finns olika sorters människor, va? Och det är inte bara gul och röd och grön och blå, utan det finns nog säkert ett mycket bredare register. Och det handlar väl lite grann om att först då identifiera den här personen. Vad är det här för en sorts människa? Och sen har jag då, brukar säga, har jag nyckeln till den här människan? Har jag det i min nyckelknipa? Jag hade ju många nycklar med mig. Men har jag nyckeln till den här människan? Och om jag hade nyckeln, då blev det ju en försäljning helt enkelt. Så att, ja, det var lite grann det handlar om. Sen alltså steg två, steg tre, alltså behovs, man pratar om, behöver du den här produkten? Att man får dem att inse att de faktiskt behöver den, och sen ett avslut. Alltså det var inte så avancerade grejer, va? Men just att kunna liksom hitta den här nivån, var är vi på samma nivå? Det tyckte jag var den stora utmaningen. Men gjorde du i början av de första 10 sekunderna? För det är ju på något sätt där som folk avgör om du ska få gå in i deras hem eller helt om du avgörande. Inte får gå in i deras hem. Jag kommer ihåg, det finns ju många exempel och hela livet är ju fullt av det. Och det är ju roliga minnen så. Men jag kommer ihåg en gång utanför Haparanda var det. Jag svängde in på en gård här, och det är ofta när man jobbar med de här skåpförsäljningarna som det är småföretagare man vänder sig, inte till privatpersoner, va? Så in på en gård där, och där kom en gubbe ut med hagelgevär i handen och skriker: är det en jävla försäljare som kommer här nu igen? Jag ska fan skjuta det. Det var de första 10 sekunderna. Men det roliga var att jag sålde ett skåp till han. Liksom. Jag hittade nycklarna som behövdes där. Så det var ju det som gör att jag kommer ihåg det. Så han började med ett hagelgevär, och sen så hade du kränkt ett skåp för 15 lax. Ja, 30 tror jag. 30 000. Stort skåp, ja. Så att, jag avväpnade honom. Ja, verkligen. Kan man säga. Ja. Om vi leder in oss på bröderna Lindberg då. Mm. Vad var det som hade hänt? Roger och Sune Lindberg, de bodde ju då på en gård, och de var ju då man säger småföretagare, skogsbrukare. De hade mark och de avverkade skog och hade lite annan övrig försäljning. Jag hade ju inte sökt upp dem, utan det var en bekant till mig som hade sökt upp dem i ett annat ärende. Men han, men Nils eller? Han, det är den här killen som de kallar för Bertil. Han hade varit där och pratat med dem och sålt till dem. Och sen kom han hem till mig och sa: fan, jag träffade ett par killar ute i Karlamark som det heter. Och alltså jag är helt säker på att du kan sälja ett kassaskåp till dem. Så det var i princip ett säljtips vi pratade om. Och jag var alltid intresserad att sälja ett kassaskåp. Så att vi åkte ut dit. Och de var ju väldigt trevliga och bjöd på kaffe och vi satt och pratade. Och ett problem var ju att de redan hade ett skåp. De hade ett, inte kassaskåp då, utan de hade ett sånt här, de kallar det för, alla man säger, allmänna man kallar det för kassaskåp. Men det finns ju olika sorters skåp. Alltså att det de hade var ju ett brandsäkert dokumentskåp. Och då försökte jag ju hitta den vinkeln, ja, hur ska jag kunna sälja här då? Men de har ju ett skåp. Alltså man måste ju, alltså steg två, vara överens om att det finns ett behov, va? Så jag började prata om ett värdeskåp helt enkelt. Så att jag drog väl någon ramsa där om att vi börjar närma oss år millenniumskiftet här 2000, och
många av mina kunder är ju lite oroliga för att deras pengar på banken ska försvinna, elektroniken liksom slå bak ut, va? Och av den anledningen så köper de då kassaskåp av mig. Alltså det är så man beter sig som säljare. Man liksom får folk att identifiera sig med situationer. Verkliga eller påhittade. Så du gick på den här införsäljningen på att allting eventuellt skulle rasa, ja, allt man hade på banken. Y2K som det hette. Även om du kommer ihåg det. Men det var Kommer ihåg att folk pratade om det. Att runt millennieskiftet, alltså rätt vad det skulle elektroniken dö ut allting för att när elektroniken en gång skapades i tiden så hade man bara byggt allt för att det skulle vara redo till 2000 och efter, så visste man inte hur det skulle fungera. Nej. Man trodde att datorn skulle liksom få en blackout helt enkelt och inte förstå vad det är som händer. Och sen försvinner alla pengarna på kontot. Och inte bara pengarna utan all data mer eller mindre skulle försvinna. Då. Och flygplanen skulle bara ramla ur luften och allting. Det var mycket sådana domedagsprofetier på den tiden. Men det hände ju ingenting. Faktiskt, när med den skiftet gick över till år 2000 eller 2000, det hände ju ingenting. Vad jag vet så hände ingenting. Men då på hösten 99 så då det såg jag som en vinkel. Liksom. Här kan vi ändå prata om att det kanske finns ett behov. Så att jag pratade om ett kassaskåp då. Och kassaskåp, det är ju inte ett brandskyddat dokumentskåp som de hade, utan det är ju ett sånt där man kan förvara lite högre värden. Och säger kan förvara. Vad det handlar om är ju vad försäkringsbolagen accepterar. Att de är godkända ur försäkringsbolagens kriterier, så att säga. Så ja, då kom vi in på att det kanske skulle vara bra att ha ett kassaskåp här hemma så att ni kan flytta över pengarna hit. Och sen liksom de här millennieskiftet är över, då kan ni flytta tillbaks dem, och så om de, för då finns de ju kvar åtminstone, så att säga. Och det här kassaskåpet skulle de ju då få för, var det 15 000 kronor begagnat då, för det var ju inte aktuellt att köpa ett nytt skåp, det hade varit lite för dyrt helt enkelt. Så de köpte ett begagnat skåp av mig. Hur mycket hade du köpt det för? Förlåt? Hur mycket hade du köpt det skåpet för? Det hade jag köpt för 4 000 kronor. Ja. Vad bra marginal på det. Ja, tycker jag. Jag köpte det för 4 och de fick det för 15. Värdet låg väl närmare 50. Ja. Av den anledningen att ett kassaskåp blir inte föråldrat. Så som en bil kan bli. Ja. Alla var vinnare. Alla var vinnare, faktiskt. Ja, det var ju lite. Det var ju inte så. De var ju stora förlorare. Därför att det här ledde ju faktiskt fram till att de blev överfallna. Och en av dem dog några år senare. Men där och då så var alla, så som jag minns det, nöjda och glada. Vad var det som skedde sen då? Ja, det som skedde sen var ju då att jag ska väl kanske förtydliga också att i samband med att vi sålde det här skåpet för 15 000 så tog vi hand på det och då skulle vi då åka och hämta skåpet. För vi hade ju inte med oss det under armen, som jag säger. Så att, då åkte vi och hämtade. Och sen på vägen när vi åkte och hämtade så var det nästan så att vi sparkade oss själva lite grann i arslet. För att vad fan sa vi 15 000 för? De här hade ju lätt gått med på lite mer. De hade gått med på 20 000. De hade gått med på 25 000. Så att det var ju dumt av oss att sälja det så billigt. Så att vi funderar på, finns det någon möjlighet att komma tillbaka och höja priset? Det är ju inte så lätt. Så vi funderar på det där en stund och sen kommer vi fram med att ja, det finns väl ett sätt att göra det hela på, och det är ju då om de får ett kvitto på ett högre belopp. Vi säger att skriva ett kvitto på sig 50 000, då blir ju momsavdraget betydligt högre än vad det blir på 15 000. Så då får ju de dra av en ganska stor mellanskillnad där i ren moms. Va? Typ 25%, va? Ja, 20% tror jag det är. Alltså. 20%, okay. Ja. De får dra av 10 000 på... De får dra av 10 000. Och då fick man ju upp priset från 15 till 25 istället. Va? Om de då tyckte att de kunde gå med på det. För det var ju ändå de som skulle avgöra det hela. Va? Men de gick med på det. De sa, jo men vi kan ta ett kvitto på 50 000 och så får ni 25 000. De var ju som man säger snällare och mer godtrogna än vad som var bra för dem helt enkelt. Det var ju så. Då kan man ju säga att jag lurade dem. Ja, jag vet inte. Jag tycker ju att de har ett ansvar också.
de köpte ju det här kvittot och de använde det i sitt momsavdrag, så att vi har väl alla ett ansvar där också då. Men den här branschen är ju lite, som man säger förr i tiden, man kallar den för hästskojarbranschen. Alltså, den är ju så, den var så på den tiden. Att det fanns mycket gråzoner. De här begagnade skåpen som jag sålde, det var ingenting som man redovisade liksom till skattemyndigheten som en liksom arbetsintäkt eller någon förtjänst av, alltså någon inkomstintäkt. Så att det var ju bara svarta pengar. Det är så som bilhandlarna kör också. Ja, jag vet ju ett gäng bilhandlare som tar ut en begagnad billön. Ja. Och sen tar de ut dem väldigt billigt. Jag har hört om det. Mm. Sen säljer de den dyrare och så tar de den här mellanskillnaden på. Ja. Jag kan väl säga så här. Min erfarenhet är att hela svenska folket med nästan inga undantag alls fuskar med skatten så fort de får chansen. Och så fort de tror att de kan komma undan med det. Inga politiker gör väl det? Jag tror nästan hela svenska folket gör det. Skattemoralen är inte så hög som man skulle önska att den var. Till skillnad mot till exempel i Finland. Där är skattemoralen väldigt hög. Där ser man ner på folk som inte betalar skatt. I fängelserna i Finland så är det nästan värre att vara skattefuskare än pedofil. Så att det är ingen hit att gå omkring och skryta med att man har lyckats lura staten på pengar i Finland. Men i Sverige är man nästan en hjälte om man har lyckats med det. Så att det är lite skillnad på det där. Men hur som haver, vi åkte som sagt var och hämtade det här skåpet och vi levererade och vi diskuterade om vi kunde få upp priset med hjälp av ett kvitto. Och de gick med på det hela så att vi fick till slut 25 000. De fick ett kvitto på 50 000. Och sen åkte vi därifrån. Och när vi åkte därifrån så upptäckte vi att fasen, de har ju inte fått, det var några små brickor de skulle ha till kassaskåpsdörren. Man plockade av dörrarna från kassaskåpen när man ska transportera dem. För det är ju ganska stora vikter vi pratar om. Så att det var lättare att transportera om man delade upp det i två, så att säga. Två stora stycken. Men de här brickorna till gångjärnen var ju viktiga. Så att jag skulle tänka, fasen, måste vi åka tillbaka. Det var ju trots allt en mil. Och då säger då Bertil som, nej men det där tar jag hand om. Jag åker dit imorgon med dem, så det är lugnt. Och då var hela liksom det här ett avslutat kapitel för min del. Och sen hände ju en massa saker som jag inte hade en aning om. Men det slutade ju med att jag greps och dömdes för mord. Och ditt liv fortsatte och då körde resor, bland annat åkte ut till Amsterdam. Jag reste väldigt mycket över hela världen. Det här hände ju då 99 och fram till 2004, det är ändå 5 år. Så att det hände ju en hel del under de åren. Jag fortsatte att arbeta som säljare, men hade väl övergått till något som kallas för nätverksmarknadsförsäljning. Multi-level marketing. Och det var också en väldigt spännande tid för mig. Men det ledde till att jag reste väldigt mycket över, ja, i stort sett inte hela världen, men jag var mycket nere i England. Jag var över till Asien och Tyskland och Finland och Norge också. Och inte minst hela Sverige. Men jag var mycket över till England och jobbade med nätverksmarknadsföring. Och det var en, vad ska jag säga, någonting som jag hela tiden försökte få grepp om. Vad är det här med nätverksmarknadsföring? Jag trodde hela tiden att jag visste vad det var. Men ju mer jag satte mig in i det, ju mer insåg jag liksom att alla andra har fel. Det finns en kärna någonstans här som gör att man lyckas med det här. Och till slut så hade jag kommit på vad den här kärnan är. Och för att göra det enkelt så handlar det om att man duplicerar sig själv. Att man gör någonting som alla andra kan göra. Jag vet inte om jag gör mig speciellt begriplig när jag försöker förklara, men jag hade i alla fall kommit på liksom att det här är lösningen på hur man lyckas med nätverksmarknadsförsäljning. Du pratar ju också i din bok att det är skillnad på det och pyramidspel. Är det lite grann så här att man säger att du har en produkt, många gör det här på exempelvis Herbalife. Mm. Och sen så säljer man till dem, du får köpa startpaketet och sen säljer man vidare och sen tjänar jag pengar på att de säljer vidare och rätt vad det är så har jag kanske 10, vad kallar man det, ambassadörer under sig, eller? Det har olika namn, men det är
Det är ett nätverk. Ja, man har 10 stycken under sig, sen skaffar de 10 och rätt vad det är så tjänar jag jättemycket pengar. Och de som är absolut bäst på det här, de åker runt land och rike och berättar att I do $1 million each month and you can do it. Det är riktigt så här hård stämning. Bam, och sen sitter alla under och bara, jag har möjlighet att komma dit, Exakt. Så blir man så diamond och platinum. Och... Exakt. Och det var så vi gjorde, va? Vi hyrde in oss på såna här stora porsiga ställen som Selfridges i London och The Hippodrome, och liksom stod en kille fram längst fram med liksom PowerPoint presentationer och lite nästan laserljus och grejer, va? Och berättade hur framgångsrik han var och vilka resultat han hade nått. Och då skulle de, det var nästan lite sektliknande på något sätt, va? Då skulle man, jag kommer ihåg vi hade ett möte, sån här stor möte, det är nästan som det hade varit en kyrka, va? I Oslo, det var tusentals människor liksom, jättestort, och så står det folk längst framme på scenen och liksom beskriver hur framgångsrika de är och vilka enorma pengar de har tjänat, och då sugs man in liksom och vill, jag vill också dit, jag vill också göra det. Och det här var ju då det som jag hade insett, det här är helt fel, det här är helt fel väg att gå, det är inte så här man ska göra. Därför att problemet är ju att du bygger ett nätverk som bara består av massa människor som inte gör någonting. De har liksom gått med, de har sugits in i det här, de har betalat kanske 5-6 tusen kronor och fått något litet startpaket och så vidare. Men de förstår inte vad som händer sen. De lägger sig i stort sett hemma på soffan som vanligt och så tittar de på brevlådan och undrar när alla pengar ska börja rulla in. Och det gör de ju aldrig, va? Så att jag hade liksom knäckt hela den här nöten. Jag visste hur man ska göra för att lyckas. Och det var egentligen ganska enkelt alltihopa, va? Men det handlar ju inte om att... Om man säger, jag kan stå på en scen. Jag kan stå framme på en scen och berätta hur framgångsrik och duktig jag är. Men kan den som jag rekryterade göra det? Nej, det kan han inte. Ja, men då så. Då kommer ju inte han att lyckas. Så varför ska jag då rekrytera? Och varför ska jag sätta liksom upp ribban så högt? Varför är det så stort krav på att man ska liksom kunna bete sig så som jag gör? Varför skulle inte jag kunna bete mig så som han gör istället? Så att hålla på och flyga hit och dit, vem fasen kan göra det? Vem har ens råd med, alltså på den tiden, en laptop och klarar av att göra en PowerPoint-presentation och så vidare? Så jag förenklade hela den här biten väldigt enkelt. Alltså. Men gjorde du det? Ja, alltså i grund och botten så tänkte jag att jag gör så här. Nu kommer jag ju liksom avslöja en hemlighet som många kommer att glädja av som jobbar med nätverksmarknadsföring. Men det är väl fantastiskt. Då är vi, för jag är inte intresserad av det, så det spelar inte så stor roll. Men du kommer inte knacka dörr så mycket längre. Nej, jag kommer jobba med andra saker. Så den här kan jag bjuda på gratis. Du får bjuda dig till de som inte krigar där ute. Ja, framförallt kanske den som funderar på att gå med i ett nätverksmarknadsföringsprogram. Och det kan vara några juicer eller några Herbalife-grejer som du säger. Det finns massvis med produkter. Det viktiga är ju att det är en bra produkt naturligtvis. Annars är det ju bara bluff och båg. Men vi utgår ifrån att det är bra produkter. Nej, men alltså det du ska göra, det är ju att du förbinder dig. Jag pratar med dig, Alexander. Kan du tänka dig att göra det som jag gör nu? Prata med dig. Ja, det låter ju enkelt. Det kan vi göra. Bra. Kan du tänka dig att göra det med en person? Eller två personer kan jag säga. Två personer. Kan du tänka dig att prata med två personer? Du lovar mig att du pratar med två personer. Inte fem, inte tio eller någonting. Två personer. Och det jag vill, Alexander, det är att du inte säger ja. Om du inte är helt 100% säker på att du kommer att göra det här. Kommer du att prata med två personer? Ja, säger du. Ja. Ja. Bra. Då är jag klar med dig. Då behöver jag bara göra det en gång till. Så har jag mina två personer. Om du nu har ljugit för mig och inte kommer att göra det här, prata med två personer, då har vi liksom någon liksom miscommunication här. För det var inte så stora krav jag ställde på dig. Va? Du ska prata med två personer. Så det är lite onödigt också att slösa bort både din och min tid och säga ja. Och det är så enkelt det är. Va? Det är så enkelt det är. Så du behöver inte göra någonting annat. Du behöver inte stå på en scen. Du behöver inte flyga fram och tillbaka i ett flygplan eller någonting. Prata med två personer som lovar dig att göra samma sak. Och som gärna säger nej om de tror att de inte kommer att klara av det. Inte kommer att hålla sitt löfte. Så det där i enkelheten ligger. Alltså duplicera sig själv. Göra någonting som är så enkelt att alla andra kan göra det.
Och det var den vägen som jag tänkte, fan, nu kommer jag verkligen att lyckas. Och hur många hade du under det sen? Alltså, jag hade ju jag var ju med i ett sånt där nätverksmarknadsföringsprogram, eller man ska kalla det för. Och det var ju de som körde det här som jag pratade om, sektliknande hysterin där. Men vi hade ju en fantastisk produkt som handlade om gaming online. Alltså det var ju helt nytt. På den tiden fanns det ju bara Svenska Spel och i värsta fall kanske Ladbrokes. Nu finns det ju, jag vet inte hur många som helst. Men på den tiden fanns det inga andra. Och det var ju liksom när gaming kom in på... Alltså nu pratar inte jag om gaming, vad heter det, Warcraft och sådär. Utan jag pratar om gaming, kasinospel, kasino, poker, toto, lotteri. Det är det jag pratar om. Alltså man spelar om pengar. Och det är ju någonting som alla gör. I stort sett 99% av befolkningen köper väl åtminstone någon gång en liten lott. Och hoppas att man ska vinna. Så att det här är en produkt som alla konsumerar. Och det är ju en stor produkt, det är en kraftig produkt. Så vi var ju helt inne på det, vi var lyriska och tänkte, fasen, här kan vi ju bara runda Lotteriinspektionen som fram till dess hade monopol på det hela. Va? Men vi är ju inte i Sverige, vi är ju på internet. Vi har ju våra servrar på Curaçao i Västindien eller vad det är. Så att allting var, det var som man säger, ett paradigmskifte, precis som Bluetooth hade varit några år innan. Ett paradigmskifte innebär ju att allting vänds på ända och det är helt nya förutsättningar som skapas. Och då hade jag varit med i det här företaget i ett år, drygt två år kanske. Och då frågade jag hur stort nätverk, jag hade tiotusentals människor i mitt nätverk. Men jag insåg att det här, vi är på fel väg. Va? Jag kan bygga hur stort nätverk som helst, men det kommer bara vara massa losers som jag kommer inte ha, liksom, de kommer inte tjäna några pengar. Va? Så jag bestämde, nej, jag ska göra på det här viset istället. Och då var det ett nytt startat företag som, alltså de kom ju sen som på ett pärlband, va? Samma koncept, samma idé, samma grej. Men det var ett nytt startat företag som jag tyckte, ja, de har ordning och reda på. Framförallt den här pålitligheten med payout. Va? Så att om du har fått tjänat pengar eller vunnit pengar så ska du liksom kunna gå till en bankomat och hämta ut dem på en gång. Det var ju väldigt viktigt att folk hade det förtroendet och såg att det funkade. Så det var ett nystartat företag som hade löst den problematiken och jag kände mig väldigt mer trygg med dem. Så alltihopa det här var nytt. Så jag var väldigt spänd inför framtiden. Men jag ville åka till England, för England är ur flera synpunkter lite lättare att jobba med nätverksmarknadsföring än Sverige. Jag ville visa, liksom, jag kommer med buss och jag har inga laptops, jag har ingenting. Jag har en plastpåse i handen och vi ses på gatan. Och jag frågar bara dig, kan du tänka dig att göra en sån enkel sak som att lova mig att du pratar med två personer? Och säger du nej, då är jag jättetacksam. För då slösar jag inte bort vår tid, vare sig du vill göra. Så att, enkelt, förenkla allting. Ja, förenklat och gör det duplicerbart. Va? Gör det på det sättet så att alla kan göra det. Och inte för stort. Många ska ju liksom köpa hem sådana här superpaket och sen ska de gå runt och knacka på hos alla sina grannar och vänner och försöka sälja det här. Det skapar ju bara irritation överallt. Va? Jag tycker vissa är så här, kan bli så här extremt lyriska. Rätt vad det är så är det någon i gänget, jag minns för några år sedan, var någon som började sälja någonting och sen så får den med sig någon till och rätt vad det är så har man så här 17 missade samtal på telefonen av typ tre vänner som är inom typ samma och de typ slåss om. Det blir helt så här, många måste ju bränna relationen på det där sättet också. För de beter sig som djur alltså. Ja. Många. Det blir väldigt negativt på flera sätt, va? Och alla är förlorare. Va? På mitt koncept, jag behöver inte ens prata med någon jag känner. Jag kan ta någon på gatan. På trottoaren. Hej, skulle du vilja tjäna lite pengar? Skulle du liksom, förstår du, vilja lyssna på en schysst business? Jag kan förklara vad det handlar om och sen säger du bara ja eller nej. Men du håller på med, det var ju spel då på nätet. Var det inte, åkte du inte på många som hade fastnat i spelberoende och förlorat mycket pengar och så, eller? Nej. För att nu är det ett stort problem. Ja, det har väl alltid varit ett stort problem. Alltså det här med folk som inte kan hantera sitt spelande. Va? Likaväl som det finns folk som inte kan hantera sitt drickande. Och det kommer alltid vara ett stort problem. Och vi pratade inte så mycket om det. Jag tror att om jag hade gått in i restaurangbranschen eller öppnat en pub så hade vi inte pratat så mycket om problematiken att det finns folk som inte kan hantera sitt drickande heller. Men det där ska egentligen lagstiftas in så att de som har sådana här företag på något sätt måste ta en del av sitt ansvar. Och till exempel att inte bomba de som har sagt ifrån sig att de inte vill ha den här reklamen ändå fortsätta att bomba dem med reklam.
om du pratar om aktuella saker. Så att, vi pratade inte mycket om det ansvaret, det gjorde vi inte, nej. Men sen en dag så läste du i en tidning. Ja, precis. Och det var ju också ett paradigmskifte, kan man kalla det för. Det, nej, men jag läste ju då lite smygande så här om, för det var ju det man gjorde när man fick ett litet break någonstans. Så gick man in på nätet och läste tidningarna. Vad händer runt i världen? I Aftonbladet, Expressen. Och sen de här lokala tidningarna. Vad händer uppe i Norrbotten? Det var ju därifrån jag var då. Eller bodde där uppe på den tiden. Och kom in på, jag tror det var Pite-tidningen. Eller om det var Norrländska Social NSD. Socialdemokraten. Och det var väl någonting som gjorde att jag fastnade för någon rubrik. Det har varit något hemskt mord. Det var väl ingen unik rubrik i sig. Men ju mer jag läste så började jag liksom fatta. Vänta, det här är ju de här Roger och Sune som jag var och sålde kassaskåp till. Det är ju dem. Och sen ju mer jag läste, ju mer liksom. Ja, det har hänt och polisen håller på och jagar en person. Och sen var det en beskrivning mer och mer på vem den här personen var. Och till slut så bara fick jag en iskall klump i magen. Bara, shit, det är ju jag, det är mig de pratar om. Det är jag de pratar om. Och jag vet inte, där jag gick väl in i någon sorts, alltså survival mode eller någon chock. Var var du någonstans då? I Amsterdam. I Amsterdam. Och du läste om dig själv i tidningen att du har mördat en person. Ja, och att polisen håller på och ska, de jagar ifatt mig. De kommer gripa mig ganska snart. Och sen är det här problemet, det här mordet uppklarat. Men vad gick i ditt huvud då? Nej, det var ju kaos. Det var ju kaos. Men alltså, det gick ju, alltså jag gick som i en dimma. Va? Men vart efter dagarna gick så började jag ju mer och mer liksom försöka bena upp, försöka konkretisera det hela. Men ringde du någon då direkt? Ja, jag ringde väl, hade väl någon kontakt med folk. Alltså jag var ju rädd att ha kontakt också. För att, ja, men jag är inte dum i huvudet. Jag vet ju att om jag ringer, om polisen jagar mig och jag ringer på, så märker de ju på en gång vars jag är. För jag var inte intresserad av att bli gripen av polisen. Aldrig någonsin. Va? Så jag var ju lite försiktig på det viset. Det var jag tänkte, för du hade ju barn på den tiden också. Ja, jag hade kontakt med dem. Men via mail då. Och till slut så blev jag ju gripen tack vare att jag hade, eller på grund av att jag hade e-mailkontakter med folk. Men, ja, för du var då, du drog till England. Ja, det var ju dit jag var på väg. Va? Ja, och började jobba lite grann. Du jag var ju tvungen att överleva helt enkelt. Va? De här grundläggande behoven, de fanns ju där. Jag måste ju liksom kunna sova någonstans. Jag måste ju ha mat i magen och så. Ja, men du var på flykt alltså. Ja. Alltså du måste vara rädd för alla runt om, att nu är det någon Interpol, var du jagad av också efterlyst i Europa eller? Ja, jag var efterlyst internationellt. Internationellt, ja. Ja, det var jag. Och rädd och rädd, det är klart att jag var hela tiden medveten om att jag kan när som helst bli gripen. När som helst kan någon. Men tänkte du på den tiden då att nu, nu jagar de mig, jag är efterlyst internationellt. Alltså det är en stor jäkla styrka som jagar dig. Det har skett ett hemskt mord i Sverige, Norrbotten där du kommer från. Men jag har inte gjort det. Men jag vill inte lämna mig in till polisen. Tänkte du då så att jag är på flykt nu tills vidare? För eller? Alltid eller tills vidare. Ja, det verkar ju vara. Nej, det fanns ju en viss problematik. Det var ju i och för sig lite märkligt. Men polisen gick ju ut och förklarade varför de var så säkra på att det var jag. Därför att de hade ju så stark bevisning emot mig. De hade ju säkrat mina DNA på brottsplatsen. Och det var inte bara det. Det fanns annan teknisk bevisning. De pratade bara om teknisk bevisning som de hade mot mig. Och jag har ju inte ens varit på platsen. Så att jag funderar på liksom, hur fan är det ens möjligt? Alltså det var ju en väldigt, väldigt svår gåta att lösa. Men sen efter ett tag så började jag fundera, ja, men det kan jag gå till på det viset. Det kan jag gå till på det viset och sådär. Så att, ja. Jag tänkte, ska jag nu någon gång gripa så kommer jag ju att kunna försvara mig och säga att ja, men det kan jag gå till på det här viset och så vidare. Men det kändes inte så speciellt tryggt, det gjorde det inte, va?
För det var rena rama häxjakten på mig. Det var mördarjakt. Det var rubriken, det var mördarjakten går vidare, va. Nu hängde sig ut också på alla stora medier, Aftonbladet, Expressen, Ansikte. Men alla visste ju vem det var. Alla som kände mig visste att det var mig. Ja, det var frågan om. Vad sa dina föräldrar då? Så då? Vad de sa, det var väl bara, det kan inte vara Kaj. Men sen tänkte de liksom, med den här starka bevisningen, så kanske är Kaj i alla fall. Och om det är så att det är Kaj, då kan han bara ruttna i fängelset. Liksom. De var ju väldigt kluvna. Alla var väldigt kluvna. Va? Ja. Det var en hemsk tid. Men då var det i alla fall, du pratade, du hörde av dig till folk lite så, och sen framförallt så var det en som jag kände som hjälpte mig med en advokat. För det var väl det första jag tänkte att jag behöver, någon sorts buffert mellan mig och polisen och åklagaren. Ja, det är en advokat. Något sätt att försöka hålla någon form av dialog. Det var ju naivt naturligtvis att tro att det skulle vara bra. Men man famlar ju efter halmstrån, det är ju så. Men jag kunde se fram emot liksom att gripas och häktas och sitta inlåst och liksom rannsakas. Det var ju inte speciellt tilltalande på något sätt och vis. Men i det läget då, när du var på flykta, du var i England och jag läste någonting också att du satte dig på cykel och cyklade 50 mil till Irland. Ja, till Wales, till Swansea. Det är inte till Irland, men därifrån går ju båtarna till Irland. Så jag var ju på väg till Irland. Det var när jag kom fram till Swansea, jag skulle hoppa på den här båten. Då insåg jag, shit, om jag går på den här båten så blir jag gripen. Va? Så jag fastnade ju där i Swansea. Så att, ja. Det var ju väldigt vaga framtidstankar jag hade, hur framtiden ska tänkte se ut. Tänkte du någon gång på att begå självmord i det läget? Aldrig. Sådana tankar har jag aldrig haft i hela mitt liv. Nej, men alltså innerst så var jag ju fullständigt övertygad om att det här kommer att bli bra så småningom. Det här kommer att rätta till sig så småningom. Men resan dit var ju väldigt osäker. Alltså. Och tidsmässigt väldigt svår, överskådlig. Och hur blev du tillfångatagen då? Ja, det slutade ju med att jag hade ju liksom kanske blivit lite lat, eller man ska säga. Jag bodde ju i Swansea. Jag tog ju ett jobb och hade en bostad där, så att jag jobbade ju. Men jag hade ju kontakt med Sverige via e-mail då. Så på något sätt så fick ju polisen reda på att jag hade någon IP-adress som de kunde spåra. Och det är så, har jag varit inne på ett internetcafé, för det var ju bara internetcaféer som gällde då på den tiden. Hade jag varit inne på ett internetcafé, så fanns det väl en risk att jag skulle återkomma till det internetcaféet. Och när jag då hade varit inne på ett internetcafé två gånger, då var de ganska säkra på att jag säkert kommer dyka upp den tredje gången. Så de stod bara och väntade på mig i stort sett. Så när jag kom en tredje gång, då blev jag gripen. Lite klantigt, kan man ju tycka. Sen hade jag kunnat hålla mig undan ännu längre, men frågan är om det hade liksom, om polisen hade börjat fundera på att det kanske inte är Kaj. Vi kanske ska börja utreda andra möjligheter, men det tror inte jag de hade gjort. De sa det ju själva, vi är så säkra man kan bli. Jag har inte ens blivit gripen eller lagförd, och polisen säger vi är så säkra man kan bli, att det är Kajs Linda som har gjort det. Och det händer ju inte, jag har aldrig någonsin sett i andra sammanhang. Det förekommer ju brott hela tiden runt om i Sverige, men jag har aldrig någonsin sett eller hört hur polisen går ut och säger det är han som är gärningsmannen. Jag har inte varit med om det. Tröstor här, va? Ja, det är möjligt att det finns exempel. Nu pratar du om ekonomisk brottslighet i och för sig. Men ja, det är det. Där är vi en som fortfarande är på flykt. Va? Ja, men, då begår man ju faktiskt ett brott. För att, jag menar, om man inte är dömd för det, så ska man ju inte säga att han är skyldig heller. Så att om polisen går ut och pekar ut någon som skyldig, så då gör de ju fel, det får de ju inte göra. Men å andra sidan så speglar ju det också hur otroligt säkra de är. Och då blir man ju lite rädd. Förmodligen så var det där bara något sätt egentligen för att övertyga sig själva om hur säkra de är.
Det inser jag väl idag att det var därför de sa det, för att övertyga sig själva. Det var inte på grund av bevisningen, för de hade ju ingen bevisning alls. Ångrar du idag att du inte överlämnade dig själv från början? Nej, absolut inte. Nej, och jag skulle inte rekommendera någon annan att göra det heller faktiskt. Om det är så att de känner sig felaktigt utpekade av polisen för ett brott som de inte har begått, då ska de inte överlämna sig. För att det finns risk för att man åker in oskyldigt. Det finns inget positivt med det. Det finns ingenting att hämta där. Det enda som händer är att du blir inlåst i en cell och sen har du ingen som helst kontroll över ditt liv eller ärendet som du liksom utreds för. Och då är jag väl hellre åtminstone fri och har en liten möjlighet att själv vara med och leta efter spår och alternativa gärningsmän och lösningar och bevis och så vidare. Om jag får välja självklart, alla dagar i veckan väljer jag det. I det läget, vem trodde du mördade? Då, när det hände, så var jag fullständigt övertygad om att det var Bertil som var mördaren. Och det har ju att göra med att de hade liksom säkrat mitt DNA på plats, påstod att de hade säkrat mitt DNA. Och jag tänkte att det enda möjliga, alltså möjligheten till att mitt DNA kan ha hamnat där, det är ju att Bertil har åkt dit. Han hade ju tillgång till ganska mycket grejer som var liksom som hade mitt DNA på sig, var verktyg och kläder och så vidare. Så jag var, och Bertil tänkte, ja, han har ett temperament, tänkte jag. Han brukar hetsa till sig ibland, han kan ha gjort det där. Och sen självklart att man skyller ifrån sig, det är väl ganska naturligt. Att han då skyller på mig, det är väl också ganska naturligt. Vi var ju lite ovänner då på den tiden. Så att då, nu i efterhand kan jag säga att det är lite orättvist. För det är inte Bertil, det kan jag säga. Det är jag ganska övertygad om. Nu då? Ja, nu har jag en helt annan teori. Och det har ju att göra med att i och med att åtalet väcktes mot mig efter att jag har suttit häktad i 6 månader. Då får jag reda på att det finns en kille som heter Nils. Som är väldigt insyltad i det här. Va? Och det är förmodligen han som vet exakt vad som har hänt. Och vem som är gärningsmannen. Och vad gör Nils för någonting idag då? Ingen aning. Ingen aning. Men han sitter inte inne? Nej, han har inte. Han har aldrig. Ja, det, i och för sig. I och med att jag fick resning så var ju åklagaren lite grann inne på rätt spår och ville ha honom häktad för delaktighet i det här brottet. Men han blev frigiven och fick lite skadestånd på 7-5 eller något. Ja. Men du tror i alla fall att han vet vad som skedde? Det är ganska enkelt egentligen. För att citera åklagaren som satte dit mig. Man behöver inte vara någon Sherlock Holmes för att lista ut vad som har hänt här. Va? Men det är ganska enkelt det som har hänt. Det är ju det att Nils på den tiden han sålde knark. Han kom hem till någon i Piteå-trakten. Jag vet inte exakt var, men någon som håller på med knark. Det är väl vad man kallar för en knarkakvart. Och där blev det diskussion om att han Nils var förmodligen inte så intresserad av att ge ut det här knarket på redovisning. Alltså på krita. Va? Utan han ville ju ha cash. Och de hade ju inga pengar. Och då kan ju Nils berätta för dem att det finns ett ställe här utanför Piteå där jag var för bara en månad sedan och lurade av dem 100 000 kronor. Och går vi tillbaka 2 månader så var jag där och lurade av dem ytterligare 100 000 kronor. Och där finns ju mycket pengar som helst. Så att åker ni dit så har ni pengar. Och då kan ni komma tillbaka till mig och köpa knark. Det är så det går till, det är ganska enkelt. Men det går inte att bevisa. Ja, så det är ju om man är intresserad av att lösa brottet. Polisen i Norrbotten är ju definitivt inte intresserade av det. Varför det? Nej, det skulle ju innebära att deras skam blir om möjligt ännu större. Va? Att deras nyckelvittne var den som hela tiden var spindeln i nätet. Mm. De anhöriga då? De borde väl vara intresserade av att brottet Ja, de kan ju naturligtvis försöka ställa krav på polisen och få det här löst. Men verkar inte gå framåt precis. Nej. Men du i alla fall, du åker då från, blir tagen i England, kommer tillbaka till Sverige, sätts in på häkte. Ja, då började det ju ett helt annat liv för mig som pågick i 13 år. Jag trodde ju aldrig att det skulle ta så lång tid som 13 år. Så jag trodde ju nästan, åtminstone de första 2 åren så trodde jag
när som helst så kommer de bara öppna dörren och säga och släppa mig. Till och med efter att jag blivit dömd, efter att domen vunnit laga kraft och jag hamnade på Kumla, till och med där trodde jag att nu när som helst då kommer de inse att det här är ett misstag. Och det var då jag började liksom att sätta mig in i hur fan funkar rättssystemet egentligen. För det var inte så jäkla enkelt som man föreställer sig när man inte har de här problemen. Men då insåg jag liksom shit, vilket jäkla monster man har emot sig. Men, ja. Då landar du på en avdelning som du i din bok du kallar för, eller det heter ju E-huset, men kändisavdelningen. På den tiden hette det kändisavdelningen, E-huset. Vilka var det där? Kicke Danielsson? Eller hur? Hepstars, hela nederbevåningarna. Nej, men det var ju sådana profilerade fall helt enkelt. Så att de som dök upp där på en gång, det var ju, jag kan räkna upp, Helge Fossmo, Lasermannen, Jack Järklö, Rami, Fadimes pappa, ja. Och fler och fler och fler och fler. Peter Bildt, Carl Bildts kusin, Peter Bildt. Ja, vi kan gå in på de här. Jag tyckte vi kan ta Peter Bildts då, som du hängde med där inne. Ja. Som åkte ut på en... Han åkte och seglade med sin båt, va? Ja, det har skrivits någon bok om hans fall. Men som jag har förstått det så var han ute med sin fru och seglade utanför Portugal. Och sen kom han in till hamnen och helt förtvivlad skriker hjälp, hjälp, min fru har ramlat överbord. Och jag tror att hon är död. Problemet är att hon är förmodligen redan hittad innan han ens kommer in till hamnen. Så är det någon trålare som har hittat henne. Och då är hon inlindad i ett stängsel. En sån här typ Gunnebo-stängsel som gör att kroppen ska sjunka snabbare till botten. Så att det var ju väldigt svårt för han att förklara hur hon har ramlat över bord och lyckats linda in sitt stängsel på vägen ner till botten. Så att det var kört för hans del. Carl Bildts kusin. Ja, så att han dömdes till livstidsfängelse. Riktigt sjuk story alltså. Ja, han förnekar ju inte på något sätt att han har gjort det. Eller, jag tror att han, varför gjorde han det? Blev han bara förbannad? Ja, som han säger så var han ju då lite förbannad på henne. Men å andra sidan så har han liksom den fasen med sig ett stängsel när man är ute och seglar. Så jag vet inte om det fanns någon planering bakom det hela också. Men han vill väl mena på att det bara var något hastigt dråp där han liksom tappade konceptet och slog till henne med en veva. Men det får jag bryr mig inte så mycket om det egentligen. Han har suttit sitt straff i alla fall, så att nu är han en fri man. Och ska väl anses ha avtjänat eller alltså gjort sitt straff. Ja, och sen även tänkte jag på när jag läste om så här, du satt då med på den här kändisavdelningen då, som är extremt hårt bevakad på Kumla med Rami Sindan som var pappa då till Fadime. Men även Pelas, en annan liknande hedersmords tjej, om jag säger så lite respektlöst, även hennes pappa eller farbror satt också där. Vad fan hette de? Jag kommer inte ihåg riktigt språk. Vad tänkte du om att sitta med dem? Alltså här kommer en kille som håller på med försäljning, internet, marknadsföring. Och sen jag kommer ihåg en speciell kväll när jag blev inlåst i min cell där på E-huset. Det var väl första eller andra natten som de låste dörren. Som jag liksom bara kände liksom att wow, nu har jag nått den absoluta botten. Nu kan det bara gå uppåt. Det var en väldigt påtaglig känsla jag hade. Var det en skön känsla? Ja, och på ett sätt var det faktiskt det. För jag tänkte, nu kan det fan inte bli mycket värre. Det blev ju mycket, mycket värre. Men det var ju helt och hållet tack vare kriminalvårdens förtjänst. Men just där och då kändes det som att fasen, nu kan det inte bli mycket värre. Nu kan det bara gå uppåt. Men blev du inte äcklad då när du satt med typ, för du var ju också barn, så när du satt med Rami som mördade sin dotter i hedersmord och sen så känner du inte något typ av så här jag är inte den som fördömer människor rakt av. Och, jo, men det är ändå fördömer och fördömer, det är så här jag, hårdhudade mördare. Liksom. Jo, men om du umgås med sådana människor i ett ganska begränsat utrymme så märker du ganska snabbt att det finns mycket mer i den här människan. Va? Det är inte bara en kallhamrad mördare vi pratar om. Pratar vi till exempel om Jack Järklöv så
Jag menar, okej, att han har avrättat en polis väldigt kallblodigt i ett skede och förmodligen gjort lite andra fula saker nere i Bosnien. Det är en sak, men liksom, man kan ändå liksom, han gjorde liksom en jävligt schysst Philadelphia cheesecake till exempel som han gick och bjöd på. Liksom, det finns, och han var en jäkel på att måla, helt otroligt grym på att måla. Så han kunde måla sådana här stora prakttavlor från liksom någon, om man säger Gustav Andra Adolfs krig i Lützen, liksom verkligen med mycket mer effekter med pistoler och hästar och krutrök och grejer. Så han var jäkel på att måla och mycket annat också. Så att det finns mycket andra aspekter i människor. Och just när vi pratar om, vad heter det, Fadimes pappa, vad heter han, Rami Saindal, det är inte ens säkert att han är skyldig till det här. Det är lite dubier om det är han som har gjort det eller om det är sonen som har gjort och att han sen då har tagit på sig det hela. Det är inte helt utrett. Och den sanningen kommer nog aldrig någonsin fram. Fast han var väl med på det? Ja. Oavsett? Men, ja, jo, självklart. På något sätt så var i så fall stiftaren. Ja, och vad säger familjens överhuvud. Så självklart kommer han inte från ansvaret där. Det gör jag inte, men... Ja, det kan ju, ja, men som du säger, det kan ju vara att sonen som gjorde det, men det är han som har stiftat det. På något sätt så är det väl... Ja, då är man väl skyldig och till... Och måste jag även framhålla, även han är idag en fri man och har gjort sitt straff. Och jag tycker att har man gjort sitt straff och är fri så ska man inte behöva liksom... Jag menar, då är det ur världen så att säga. Det är så vårt samhälle måste fungera. Annars blir du aldrig någonsin inbjuden i samhället efter. Då kan vi inte prata om rehabilitering eller kriminalvård överhuvudtaget. Men visst är det så, men... Men framförallt, det här är det är människor som man faktiskt kan umgås med. Man kan skratta med dem. Man kan prata med dem. Det finns mycket, vad heter det, lager av personligheter i alla. Läste också i din bok nästan en komisk grej. Men det var när du satt och pratade med Laser, som ni kallar. Kallar den Lasermannen? Kallar den Laser? Han kallades allmänt för Laser. Jag tyckte inte att han skulle kallas Laser, så jag kallade han för John. Men jag var ganska ensam om det faktiskt. Ja, men du satt och till och med plitarna kallade han för Laser. Du satt och pratade med honom och frågade honom vid ett läge. Ja, nu skrattar jag. För han var så jäkla korkad. Eller naiv, eller jag vet inte. Alltså, vi pratade ju om att han skulle få ansöka, för det är ju så, är man dömd till livstidsfängelse så kan man ju få sitt livstidsstraff omvandlat till tidsbestämt efter 10 år. Så han hade ju suttit då i 10 år drygt, så vi pratade om det liksom. Fan, du kan ju ansöka om att få ändrat till tidsbestämt, och det gör man ju i tingsrätten i Örebro. Och så, och han liksom, jo, det ska jag göra, jag ska fan ha, alltså, jag ska ju inte ens sitta på Kumla, jag ska ju sitta på Kolmården, säger han. Kumla och Kolmården, ja, det är stor skillnad, det är som de yttersta ytterligheterna, va? För på Kolmården är ju en öppen anstalt där fångarna inte låses in, och där sitter i huvudsak folk som har problem med spelberoende och konsekvenserna av det. Och det är ju det som han menar på var ju hans stora problem, att han var ju spelberoende, vilket gjorde att han behövde mycket pengar för att täcka upp sina förluster, och då började han att råna banker. Och det ska man inte sticka under stol med, han var en jäkligt duktig bankrånare. Cykelrånaren var ett stort gissel för kriminalpolisen i Stockholm, för att de letade efter den här cykelrånaren som rånade ganska många banker. Och faktum är att han blev ju faktiskt gripen när han håller på att råna en bank. Polisen spanar ju på honom därför att de tror att han kanske är Lasermannen, men medan de spanar på honom så går han in i en bank och rånar en bank, och det är där han grips. Men han menar ju på liksom att det var ju det som var hans problem, så han skulle egentligen sitta på Kumla, eller på Kolmården. Han hade spelmissbruk. Och då frågar han, men det här med att springa omkring och skjuta folk då, vad var det för någonting då? Liksom. Nej, men det gjorde han ju då bara för att liksom få de här poliserna som spanade på honom, alltså som letade efter cykelrånaren, att få något annat att göra. Så det var bara en skenmanöver. Han gjorde några sådana här attentat som man kallar för, som skenmanöver. Så att poliserna inte skulle ha tid att leta efter cykelrånaren. Det var hans förklaring, va? Och då tänkte jag att det där låter ju nästan helt sjukt. Men om man då går till ett kollegium och berättar liksom, det här är min story, va? Jag ska egentligen sitta på...
då lär han ju få en sån fet stämpel i sina papper. Han kommer ju aldrig någonsin ut. Va? Så att, men sen dess har han ju kommit till insikt. Det har han gjort. Va? Så att han är... Men vad tänkte du då? För du verkar ändå vara en så här en smart kille. Mm. Om du sitter med någon där som säger att nej, men jag rånar banken, men sen bara för att vilseleda polisen så tänkte jag mörda lite folk. Mm. Vad är... Ja, alltså vad tänker man? Vad tänker du då? Tänker du så här? Okay. Ja, men alltså det... Ska vi laga lite cheesecake nu istället? Byta ämne eller? Nej, men alltså nu finns det ju säkert, eller fanns folk som var så jäkla rädda för att umgås med andra fångar så att de satt bara i sin cell och tryckte. Men de var ju inte många, de var ju inte få. Va? Och det var ju ängsliga människor, rädda människor, konflikträdda människor. Och jag är inte sån. Så att nu kunde jag ju umgås med dem. Va? Men man var väl hela tiden liksom på något sätt beredd på att när som helst kan det smälla. Va? Och det hände ju också att det small som en blixt från klar himmel. Liksom. Det är ju inget ovanligt inne i fängelserna. Och John Asonius, jag menar, han har ju klappat till folk med stekpannor inne i fängelser, både till höger och vänster genom åren. Lasermannen. Det var ju något läge också som... Någon flagg på dig, va? Det kanske hände många gånger, men det var... Ja, jo då, jag har varit även jag utsatt då för liksom sådana här påhopp. Och det är väl lite skillnad. Om du är i tunnelbanan så kan du ju bli liksom konfronterad med sånt här skit också. Va? Det är lite lättare kanske att glida undan, för du kan kliva av tåget och du kan liksom kanske få lite uppbackning från andra människor. Och så vidare. Men i fängelset så är du ju väldigt ensam och utsatt och inlåst. Du kommer ingenstans. Så du måste tuffa till det. Det är enda sättet. Och det var ett läge också som du behövde bodyguard. Ja, de ansåg att jag behövde en bodyguard. Ja. Nej, det var ett sätt att lösa problemet. Vi hade lite konflikt, jag och ett gäng. Då, så att, de ville ju klippa mig. Klippa dig mer än döda dig, eller? Ja, åtminstone skada mig väldigt allvarligt. Det var snack om att de skulle komma in i min cell och hälla någonting väldigt hett över mig. Olja eller? Ja, olja eller vatten spelar inte så stor roll. Kokt ketchup skulle nog inte vara så kul heller att få på. Så. Och då får man ganska mycket brännmärken. Ja, du blir ju skadad för livet. Det blir det. Du kan ju till och med det. Men då var det väl några äldre fångar som tyckte att jag skulle ha en bodyguard. Som ifall det då hände att det skulle bli något bråk så skulle jag åtminstone inte vara ensam. Då. Så att det var ju ett sätt att lösa det hela på. Vad hade du för bodyguard då? Ja, det var en livstidsdömd psykopat. Det var inte så kul att ha honom som bodyguard. Det var inte, för att vi var ju tvungna liksom att vara väldigt nära in på varandra. Och jag tyckte det var lite obehagligt att vara så nära in på honom. Ja, han var ju psykopat, så det gick inte ens att prata med honom. Så. Han hängde på? Mm, ja, ett tag. Tills liksom, vi kände liksom att fan, vi gillade inte varandra. Så då försvann ju han lite mer ur bilden. Då, så då hade jag ingen bodyguard längre till slut. Men gjorde de så på många att de kom in och slängde typ olja i ansiktet på folk och sådär? Ja, det hände ju. Det hände ju att folk skadas på alla möjliga sätt. Vad var de här... Jag har ju sett folk bli knivhuggna framför ögonen på mig inne på fängelset. Det har jag gjort. Men det kommer inte ut i pressen så mycket. Va? Det, ofta så blir det inte ens polisanmält. Va? Jag hörde talas om ett fall nere i Tidaholm. Det var någon kille som hade tagit självmord genom att hugga sig själv med en sax 40 gånger. Det... 40 gånger? Ja, det kanske inte var självmord då, tänker jag. Men ja, det är lite så. Satan. Ja, det är en annan värld det där, alltså. Ja, det är en helt annan värld. Det är det. Och sen, alltså jag skulle... Alltså det är så, man pratar om sexdömda, va? Alltså de som döms för sexbrott, de får ju inte sitta på en öppen avdelning liksom på banan som det heter, för då får de så jävla mycket stryk. Så då får de sitta på en speciell avdelning som kallas för sexbrottsavdelningen. De är alltid avskärmade från övriga... Pedofiler och sånt. Ja, eller? Pedofiler och våldtäktsmän då. Och alltså de kommer man inte åt, så att säga, va? Och varje gång de ska slussas ner till träningshallen eller någonting sånt där, så är det helt nedstängt, så att man kommer liksom inte åt dem. Skulle man på något sätt komma åt dem så skulle de få stryk. Det är så det funkar inne i fängelset. Och även inne på de här sexbrottsavdelningarna så finns det då även där någon sorts hierarki.
där sådana här stackare som, jag vill den enda hela världen som kallar han för stackare, Anders Eklund, hela tiden åker på stryk. För han är längst ner i den hackordningen. Så att för att han har gått på de som bara har gjort normala våldtäkter, de står ju över honom och så vidare. Men då har jag tänkt ofta så här, ja, men alla de som är på den öppna avdelningen, hur många av dem är inte våldtäktsmän fast de inte har åkt fast? För jag menar, deras personlighet visar ju att de har definitivt den här liksom människoföraktet i sig. Va? Och självklart har de ju tjejföraktet i sig ännu mer. Så många av dem är ju precis samma jävla skrot och korn. Alltså, det är ju så. Jag var ju medveten om det, men man kan ju inte prata om det högt när man sitter inne. Det går inte. Hur går liksom jargongen, skulle du säga, när man pratar med folk där inne? Ja, det är olika. Det beror på lite. Du har ju, men de som är unga, de är ju väldigt så här, tuffa och naiva och mera intresserade av sin gangster-image och sådana saker. Så hur de pratar, det är ganska ointressant att lyssna på egentligen. Men sen har du ju många väldigt kloka äldre gubbar som ja, kanske har gjort något enskilt brott i sina dagar och så sitter de i fängelse på en 6-7 år. Va? Så att de är inte så svåra att umgås med. Va? De är inte så svåra att prata med heller. Sen har du en kategori, och det är ju de som döms till livstidsfängelse som aldrig får sitt straff omvandlat. Va? Därför att de visar inne i fängelset hur vad de är för människor. Så att de får aldrig liksom möjligheten att få sitt straff omvandlat. Va? De får rapporter på sig hela tiden på hur de beter sig. Va? Och de är inte så roliga att umgås med heller. Va? Jag tänker det, om man är i fängelset och sen pratar du om, men det är ju mycket bråk och grejer som händer hela tiden. Varje gång man gör någonting så hamnar man ofta i isoleringen och man får väl sitt straff, man säger så här, framskjutet också. Ja, alltså det, eller att man riskerar att inte få en tredjedelen gratis eller kommer ut tidigare. De är ganska soft på det där. Det är två tredjedelar som gäller, va? Och de som har misskött sig, de kanske får en månad, två månader till. Så att det är inte så stor skillnad på det egentligen. Det, i stora drag så är det två tredjedelar som gäller. För hur, vad är så här standarden om man ska skrämma upp någon i ett fängelse? Om man inte vill på något sätt så åka fast för, men man vill ändå skrämma någon ordentligt. Men kanske inte liksom såga av armen med en motorsåg, för att det kanske... Ofta så det som jag tycker är hemskast inne i fängelserna, det är gäng. För att gäng gör ju att man har väldigt svårt att försvara sig. Alltså, kommer det 3, 4, 5, 6 killar emot en, så är det väldigt svårt att försvara sig. Så det tycker jag egentligen är, att bara hota, jag behöver inte ens hota, jag vet att du är med i ett gäng. Det gör liksom att jag vill inte ha någonting med dig att göra överhuvudtaget. Jag vill inte ha någon konflikt med dig. Eller, alltså, förstår du? För att, alltså, gäng, de är egentligen som fega jävlar, om jag ska säga det ärligt. Va? För att de är ju som, de jagar i flock. De kan inte gå man mot man. Jag gillar det här med man mot man. Jag gillar det, va? För jag menar, det är den gamla skolan, så att säga. Va? Där kan man alltid liksom komma undan. Man kan få en snyting eller två. Så jag kanske lyckas dela ut en snyting eller två också. Så gick det till förr i tiden. Va? Men nu är det gäng. Liksom, och då är du chanslös. Det spelar ingen roll vem du är. Va? Du blir liksom bara påhoppad av ett stort antal folk från alla håll och kanter. Då får man kan man få så här jobbiga saker också som är svårt en mot en. Man får genom sparka huvudet. Och... Ja, det, alltså, en mot en är det ju liksom mer schysst, så att säga. Va? Och gäller det en mot en, om någon är liksom stor och biffig, han har väl ingen anledning att gå på en liten 30 kilos kille eller, så att det händer ju nästan aldrig att det blir en konflikt där emellan heller. Så att det, ja. Nej, jag hatar gäng, alltså den här mentaliteten att man på något sätt ska vara stark för att man har en massa kompisar, va? Inte för vad man är, utan för att man har en massa. Är det mycket gäng idag eller i fängelserna? Ja, vilka gäng är som dominerar nu då? Ja, det kan nästan inte jag svara på, för att de här gängbildningarna de finns nästan överallt nu för tiden. Förr var det ju väldigt enkelt att säga liksom, ja, det är Hells Angels och Bandidos och så Wolfpack och Black Cobra och The Family och så vidare, men nu är det ju nästan varenda jäkla trappuppgång som det är ett gäng, alltså det.
Fitja Boys och allt vad fasen är. Mm. Men ni gjorde lite sprit där inne också. Ja, mäsk. Mäsk, ja. Ja. Det är inget destillerat. Men... Jag har inte smakat det, men det låter som att det är riktigt vidrigt. Ja, det är det. Ja. Nej, man kan nog säkert lyckas få till något som är hyfsat gott också. Om man får göra det i lugn och ro och ha tiden på sig. Men vi var väl bara ute efter alkoholhalten. Då. Och mäsk skulle jag tro att du kan ganska lätt komma upp i en 10-13% alkohol. Alltså... Dubbelt så stark som en stark öl, om man säger så. Vad är mäsk för något? Hur gör man det? Det är bara jäst och socker i stort sett. Jäst och socker? Ja. Det är någon kemisk reaktion som gör att alkohol bildas. Ja. Nej, men det är ju någonting som har tillverkats i fängelser över hela världen och i Sverige också. I alla tider. Va? Som då vakterna, plitarna hela tiden springer omkring och försöker kontrollera så att inte fångarna kan tillverka mäsk. Men det. Och en annan situation också som var lite speciell var ju när ni hittade en verktygs en väska med en massa verktyg och grejer, kofötter och prylar och allt. Ja, just det, var på Mariefredsanstalten, fängelset. Vi hade, eller jag upplevde det som, alltså jag var den enda som var dömd till livstidsfängelse som satt på min avdelning. Och jag upplevde det som otroligt, otroligt påfrestande att hela tiden utsättas för den här kontrollen som de ansåg att de var tvungna att ha. Där vi hela tiden skulle visiteras. Så stort sett varenda dag så var vi då tvungna att lämna avdelningen. Och så blev vi inlåsta på ett annat ställe där man i stort sett bara satt på en pinnstol och väntade på att de skulle då visitera vår avdelning. Och så var de klara och så fick man gå tillbaka. Och så skulle man själv visiteras också på vägen fram och tillbaka. Så det där är ju liksom... Och så visiteras, då de bara känner överallt att man inte har... Ja, de känner överallt och rotar efter, överallt och letar överallt och hittar aldrig någonting. Så att det där kändes väldigt, väldigt påfrestande. Och jag tror inte det är speciellt smart sätt att liksom... tvinga en livstidsdömd att ha sådana dagar. Va? Jag hade ju det därför att kriminalvården ville ju verkligen sätta press på mig. I och med att jag då hade gått ut och sagt att ni kan bara glömma att jag kommer att söka tidsbestämt. De var lite rädda för mig där. Va? Varför vill du inte söka tidsbestämt för? Därför att jag ville inte leva mitt liv utan att ha fått resning, utan att ha fått upprättelse. Det blir lite grann som ett erkännande om man söker för tidsbestämt. Ja, inte bara det, utan det är ju så att om jag då skulle lämna in en resningsansökan från utsidan av fängelset, då skulle ju åklagaren som ska bemöta det här nya resningsansökan, då skulle han ju på en gång säga, ja men det där har ju Kai manipulerat ihop. Det där har ju Kai hotat det här vittnet att säga, eller mutat eller påverkat på något sätt. Det där har ju Kai hittat på. Alltså, han hade så lätt kunnat liksom skjuta min bevisning i sank om jag var på utsidan. Jag hade aldrig fått resning. Så det var anledningen till att jag bestämde. Jag ska aldrig någonsin söka tidsbestämt. För så länge jag sitter i fängelse så kan inte åklagaren förstöra min resningsansökan. Och du ska aldrig åka på permission heller? Det är ju liksom ett villkor för att få tidsbestämt. Det är ju det att du har haft permissioner. Så att kriminalvården, de funkar ju lite grann så att om en sån person som jag verkligen visar var jag står någonstans, då skulle de till slut säga att ja, vi har kört dig i handbojer till tandläkaren. Och det kallar vi för att du har skött en permission. Så nu uppfyller du kriteriet. Och nu får du tidsbestämt. De hade sparkat ut mig i fängelset. Va? Förstår du? Så att, och det de gjorde var ju att sätta mig på såna här avdelningar där jag absolut inte skulle sitta. Där jag inte liksom hörde hemma. Va? Så en livstidsdömd ska inte behöva sitta på en avdelning där det är så otroligt mycket visitationer hela tiden. För det är väldigt psykiskt påfrestande. Så, men där tyckte de att där kan jag sitta och fundera på om jag ska klara av det resten av livet. Då. Men då vid ett tillfälle så när vi kom tillbaka efter en sån där session, de har varit och gjort sin visitation och nu kom in på avdelningen. Då ser vi att det står en stor väska på golvet mitt framför ögonen på oss. Fasen, vad är det här liksom? Då har de har ju med sig en stor väska när de ska göra visitation som är fylld med verktyg. Alla möjliga sorters verktyg så att de liksom kan öppna liksom paneler och skruva loss sängar, alltså möbler och allt möjligt och komma åt och leta ordentligt. Va?
Och hela den här väskan har de glömt inne på vår avdelning. Och det första vi tänker automatiskt, vi var ju tre stycken, och det var wow, nu har de gjort bort sig. Det var det vi tänkte och det var det vi kände. Va? Inte liksom wow, nu kan vi rymma. För rymma, det kan man göra när man vill. Det är inte speciellt svårt att rymma från svenska fängelser. Men det... Så det vi gjorde var liksom att ja, nu dröjer det inte länge så kommer de springande. Så var det väskan, var det väskan. Va? Men de kom ju aldrig och letade efter den. De märkte inte att den var borta. Det var ingen som märkte det. Så att vi puttade ju undan den här väskan mer och mer och mer. Till slut hamnade den i en soptunna. Till slut hamnade soptunnan ute på gården. Till slut hamnade liksom soppåsen nere i containern. Och till slut kom sopbilen och hämtade containern. Och sen var väskan utanför fängelset. Och de hade fortfarande inte upptäckt att den var borta. Hade ni kontroll på väskan då, utanför fängelset? Nej, utanför fängelset så hamnade den ju på soptippen. Ah, okay, så ja, ni hade inte så här... Ja, vi var inte intresserade av väskan. Nej, ni ville bara dumpa den. Vi var bara intresserade av att de har gjort bort sig. Och att de ska få känna lite skit. För jag menar, det var det enda som var intressant för våran del. Men sen till slut så upptäckte de ju att väskan var borta. Och då var det ju alltså, superknas. Alltså, ni ringde press också, va? Ja, vi ringde Aftonbladet. Eller jag ringde till min bror som ringde till Aftonbladet. Och berättade liksom att fångarna på Mariefredsanstalten har kommit över en väska som är fylld med, ja, det är ett inbrottskit kan man kalla, full med powerverktyg och kofötter och kraftiga skrym. Och det här, den här väskan har fångarna, och den hyr de ut till den som är intresserad av att rymma. Så vi lurar ju den här journalisten, och därför jag ringde till Aftonbladet också, för jag skulle aldrig någonsin liksom utsätta typ Dagens Nyheter för en sån en sån grej. Men de på Aftonbladet, de nappar ju direkt, och så de ringer till fängelse liksom. Stämmer att den här väskan är borta. Så vi sa det liksom att fångarna på Mariefred hyr ut den här till de som vill rymma. Och sen händer en grej som liksom bara spelar oss rakt i händerna, och det är det att en kille som sitter på utvisningsavdelningen, det är en avdelning som vi inte har någon som helst kontakt med överhuvudtaget, han får något spel och springer fram till staketet och börjar klättra och ska ta sig över muren och allt vad det. Han kommer ju ingenstans, det är ju 40 plitar fram och river ner den på en gång och bär iväg till i sår. Men då bakar vi in det här i våran historia så att säga, till den här journalisten på Aftonbladet, och säger liksom att en kille, han ville hyra den här kittet, rymningskittet, men han trodde att han skulle få rymma på kredit, så när han kom fram till staketet så låg inte väskan där som han hade hoppats, så att han kom ingenstans. Och allt det här bekräftas ju då av fängelset när journalisten ringer till fängelset. Stämmer det? Är väskan borta? Ja. Är det någon som har försökt att rymma? Ja, så att det blev väldigt upphausat. Sen började de ju leta efter den här väskan. Och de gick med sådana här metalldetektorer över hela fotbollsplanen, fram och tillbaka, och skruvade överallt. Och de satte stora plast... Alla var ju inlåsta i sina celler. Och satte stora plastsäck. Och det enda vi gjorde, vi bara gottade oss åt deras ångest. För vi kände ju vilken enorm ångest de känner över att det här är ju katastrof. Det finns en väska inne på fängelset som är ett rymningskit. Den låg ju på sopstationen vid det laget. Och det, alltså, som var världen. Va? Liksom, de håller på att jävlas med oss. Vi får en chans att jävlas med dem. Och då tar vi den på en gång. Och liksom, det var ju inte så att vi skadade någon. Jag kände, jag hade inget dåligt samvete för det här. Inte på något sätt eller vis alls. Men jag liksom kände att nu fick de lite grann tillbaka. Du sa förut att det är ganska lätt att rymma. Är det lätt att rymma från fängelsen? Ja, det kan vem som helst göra. Ja, men det är väldigt enkelt. Du har ju som fånge rätt till något som kallas för lufthålspermission. Vilket innebär att inom 2 år efter att du har blivit dömd eller till och med frihetsberövad så ska du få komma ut ur fängelset och gå runt i den fria världen i ett par till timmar. Kanske åka ner till McDonald's och köpa en hamburgare eller någonting i den stilen. Och det innebär ju att du är utanför murarna, du har civila kläder på dig. Och har du kommit så långt, då är det inte så jäkla svårt att komma vidare. Om vi tar som exempel han, nu vet jag inte vad han heter, Rahmat, han på Drottninggatan, Akilov. Han kommer även han få ett lufthålspermission ganska snart här nu. Akilov, ja. Ja. Så alla får ju de här lufthålspermissionerna. Nu kommer väl förmodligen inte Rahmat att vallas runt på Sergels torg. Men det är ju alltså
alltså det, säkert kommer man ju ha lite extra mycket vakter med sig och kanske några polisbilar som cirkulerar runt omkring och så vidare. Men i stora drag så är det ju, det är ju där rymningarna sker. Va? Det är där man kan rymma. Hur många brukar man ha med som bevakare? Är det 2-3 stycken eller? 2-3 stycken. Och de ska ju uppenbarligen nu för tiden även ha uniformer på sig, så att det framgår väldigt tydligt att där är en fånge och så är det 3 vakter runt omkring. Så det ser lite konstigt ut när man går omkring på stan i ett sånt gäng då. Men sen om det är så att du är liksom en högprofilerad fånge, så är ju säkert 1 eller 2 polisbilar runt omkring hela kvarteret så att säga. Men med lite lätt planering så visst, snabb rush därifrån 15 meter upp på en motorcykel eller vad du vill och så är du borta va. Då har de inte så stor chans. Hur planerar man sådana grejer när det är avlyssnat från fängelset? Nej, du får ju vara lite listig bara. Så att det, du får ju tänka till lite hur du ska göra. Men nog går det. Det är inte så ingenting är omöjligt på det viset. Däremot är det i stort sett helt omöjligt att rymma inifrån fängelset. Att liksom såga sig ut ur en cell och ta sig över. Nyckeln till frihet när du sitter med en sked. Ja, men du sitter ju aldrig som han för fasen satt 25-30 år i samma cell. Jag menar, jag satt i 13 år. Jag hade säkert långt över 45 celler som jag satt i. Alltså, så att den möjligheten har du aldrig. Nej. I Sverige. Och sen en plansch som man bara har på. Ja, precis. Man får ju inte ha planscher på väggarna heller. Så. Nej, den är lite knepig. Ja. Den är, den... Så för, nej. Tänk, om de bara har sagt när du ska byta cell, då är det liksom hela hans plan. Han bara, fuck, jag har suttit 4 år nu och jag har gröpt igenom 2,5 meter nu. Det är en liten ångest. Nej, mig flyttar de ju runt hela tiden. Liksom, så att det satt ju på flera fängelser. Det var ju en rymning relativt nyligen. Jag kommer inte ihåg exakt vad den heter, men det kanske du kan kolla, Felix. Men det var... en kille som skulle transporteras, så jag för mig, från Stockholm till Göteborg. Ja. Och då hade han på sig så handfängsel med någon som satt fast i benen också, ja, lite grövre. Så sprang ut barfota rakt ut i skogen vid ett kissstopp. Ja. Du kanske har hört talas om det här? Oh ja. Ja. Och han sprang då in där. Det sägs att han tog sig till någon typ av lada. Ja. Och där försvann han. Ja. Ja, jag tycker det är helt otroligt att man lyckas komma ifrån vakterna när man liksom har liksom handbojer och fångdräkt och ofta då vid ett midjebälte, inte runt benen men alltså runt midjan, så händerna sitter fast väldigt nära midjan. Du kan inte liksom vara upp och fläkta med händerna på något sätt. Va? Men att under de premisserna lyckas och komma ifrån vakter, det tycker jag är helt otroligt. Hur fan lyckas man med det? Men de hade ju sprungit efter han i bara 250 meter och sen hade de gett upp. Man hade fått mjölksyra. Alltså, jag vet inte. Det låter ju helt otroligt i och för sig. Men det är ju så. Det är en väldigt dyrbar substans, det här plitsvetten. Alltså, de gör inte ofta mer än de absolut måste göra. Va? Så att det är något som jag har fått erfara under mina 13 år. Att få en vakt eller en plit att anstränga sig, det är nog fan som att krama vatten ur en sten. Alltså det gör de inte gärna. De är väldigt, vad heter det, blaa liksom. Ja. Kanske någon känner sig lite orättvist utpekad av mig, ja, men de allra flesta vakter är väldigt blasé. Alltså. Det är så. Jag såg nu, du har dragit upp din tröja lite grann. Och ser jag så här, 3-4 märken på din vänster. Det här? Ja. Har du fastnat i en taggtråd? Gräsklippare? Nej du, det här är från när jag håller på att renovera ett hus nere på El Hierro. Så var jag med på någon vinkelslip och skulle såga ner en hylla som jag inte fick nedmonterad på ett normalt sätt. Och så fastnade den här skivan. Och så ryckte jag till och så vart ett långt sår här. Så det blir ett fint minne. Sen har jag här, det såg ut först att någon som har försökt att typ hugga dig med kniv 4 gånger armen, men sen bara tippat lite med spetsen. Ja, nej, det här är hantverkarsår faktiskt. Jag har händerna fulla med sådana. Jag köpte en ny kniv häromdagen och var tvungen att testa den på fingret här och se om det funkar. Det, ja, den funkar. Den var vass. Slipper du lämna tillbaka den. Ja. Ja. När du insåg att det finns nu en möjlighet att jag kan bli frigiven från det här, att det går åt rätt håll. Ja. När var det? Alltså det som var absolut konkretast, det var ju då runt 2008
som jag fick in ett väldigt oklanderligt bevis ifrån Kungliga Tekniska Högskolan som fullständigt omkullkastade liksom det här nyckelvittnets lögn mot mig. Och det som både tingsrätten och hovrätten och även högsta domstolen hade ställt fast att det här är mycket besvärande för mig. Där fick jag liksom ett bevis på att det som jag har sagt är sant. Jag har sagt att det han säger är ren fabricerad lögn. Så att där kände jag liksom att nu har jag vunnit. Frågan är bara hur lång tid det ska ta innan jag blir frisläppt. Och från 2008 till 2017 så är det ju då 9 år. Det tog 9 år innan. Och det är lite märkligt att de agerar på det där viset. Liksom när du har ett bevis, varför gjorde de allt de kunde för att ändå inte låta mig få resning? De slösade verkligen bort mycket tid där. Så att, men till slut så blev ju det här vittnet lite, han blev ju så slarvig så att han började prata med journalister som undrar liksom. Och så säger han vid två tillfällen, så säger han, det här behöver ni väl inte ha med i er inspelning, det här kan ni väl stänga av bandspelaren för, så ska jag förklara för er. Så båda gånger så blir det ju inspelat, va? Och då förklarar han ju liksom att nej, det han har sagt i rättegången, det stämmer inte alls, va? Utan han har varit, som man säger då, i Piteå för att göra knarkaffärer. Så att, ja, det var ju det som gjorde att jag till slut fick det, att det blev inspelat att han säger. Och det är ju märkligt, för jag har ju bevisat att han ljuger. Så jag har ju den tekniska bevisningen. Men det räcker inte. Han måste erkänna att den tekniska bevisningen är korrekt. Och det kan du ju jämföra med att polisen har mitt DNA på ett mordfall. Men det räcker inte. Jag måste erkänna att det är mitt DNA. Så att jag tycker det var absurt. Men jag hade lite tur där, så att de journalisterna lyckas få den här inspelningen. Och 2 gånger till och med. En helt annan fråga bara. När du har satt in dig i brott och säkert ägnat ganska mycket tankar kring det, vem tror du dödade Olof Palme? Har du några tankar på det? Jag tror att det var Christer Pettersson som gjorde det. Jag är nog ganska ensam om att tro det, men det är vad jag tror. Sen finns det folk som har en massa olika konspirationsteorier hit och dit, men utifrån den sakliga bevisningen som är framlagd så har jag väldigt svårt att förstå. För jag vet att det förhöll sig på det viset att poliserna hade span på Christer Pettersson under andra. Alltså han höll på med knark och grejer. Va? Och i de här spaningsfilmerna så har han en täckjacka. Och när han då är gripen och misstänkt för Palmemordet så frågar polisen, den här täckjackan, var är den? Och hans förklaring är då att han har förvarat den ute på balkongen och den har spontant brunnit upp. Och det har jag väldigt svårt att köpa sådana förklaringar. Ja, det hände inte med igår. Alltså den täckjackan skulle ju då förmodligen innehålla lite krutrester från någon som har avlossat en pistol. Och det skulle ju vara en väldigt tung bevisning i så fall mot honom. Men den täckjackan har då spontant brunnit upp. Sen ska man inte förglömma att han även några år tidigare, eller kanske om det är som liksom 10 år tidigare, på exakt samma ställe, nästintill alltså, i höjd med Hötorget, har huggit ihjäl en människa. Mördat en människa. Och dömts och suttit i fängelse för det. Så att, sen har han ju då suttit på Kumla tillsammans med en kille som heter Tingström, jag inte minns fel. Och där har det uppenbarligen pratas mycket om hatet mot Palme liksom. Ja, alltså mot staten. Alltså varför de sitter på Kumla, det är ju statens fel, va? Det är staten som är deras största fiende. Och den som styr staten är ju Palme. Så att det finns ett hat mot staten och ett hat mot Palme, det kan jag mycket väl förstå. När man sitter i fängelse så känner man det väldigt påtagligt. Så. Tror du några idag vet vem det är som dödade Olof Palme? Inte om det är så att det är Christer Pettersson, då är det ingen som vet det. Det har han nog tagit med sig i graven. Tror jag. Men jag säger bara vad jag tror. Ja. Jag kan inte säga att jag vet. Och jag skulle definitivt inte vilja sitta som domare och döma i ett sånt case. Då hade jag nog varit tvungen att fria. Ja, nu har man lagt ganska mycket tid och pengar på de där grejerna, så vi får se om de har inte, man har inte kunnat bevisa det än.
Sen finns det ju massa sådana här konspirationsteorier med PKK och Sydafrika och Boforsaffären och allt vad det är. Nej, men hur mycket som helst finns det. Ja, ja. Ja, det är svårt för alla att man skulle kunna gjort det i alla fall. Så att... ja. Nej, det är mitt kort. När man är nere i helvetet som man ändå får säga att du har varit, och du hängs ut över hela Sverige och också en stor del av hela världen som en kallblodig mördare som gått in och slagit ihjäl en person med en träpåk, var det, va? Och sen har du misshandlat den andra brodern och sådär. Och sen sitter man inne med ett gäng andra mördare. Jag antar att det är ganska lätt att man kan falla i olika typer av depressioner och må extremt psykiskt dåligt. Hur tog du hand om det? Vad tänkte du? Hur gjorde du för att må bättre? Hantera? Ja, det här är ju egentligen någonting som alla människor hanterar olika. Och som du säger, du nästan lägger orden i munnen på mig att jag mådde psykiskt dåligt. Jag mådde nog inte psykiskt dåligt överhuvudtaget. Jag var arg. Jag kände mig liksom orättvist bemött och jag var frustrerad. Men jag har alltid varit stark, psykiskt stark och liksom väldigt alltså självsäker på mig själv och vad jag står. Och även om hela världen är emot mig, så det rör mig nästan inte i ryggen. Jag vet var jag står någonstans. Så att, ja. Men samtidigt så är det liksom i fängelset, så det hjälper lite grann att klara sig igenom vardagen om man får hjälp av kriminalvården att liksom hata faktiskt. Så att ilskan kan vara väldigt användbar faktiskt på det sättet. Men vad har du för tips till de som är dåligt idag och känner sig, även om de är på utsidan eller insidan, eller att de känner att de mår jäkligt dåligt? Ja, jag är nog den sista du ska fråga. Därför att jag är alldeles för positiv och mina svar är alldeles för nästan naiva. Men vad kan jag ge för tips? Alltså jag tror att jag är sämst i hela världen på att ge tips. Men om jag ska ge något tips då? Herregud, vad ska jag säga? Jag kan ju inte säga sådana där saker som tar dig i kragen. Och det håller ju inte, va? Tänk två positiva saker. Ja, det håller inte heller. Så mycket inser jag ju. Men sök hjälp hos vänner. Det är väl det. Alltså, om du inte klarar det ensam, sök någon gemenskap där man kan stödja varandra. Det är väl det jag kan säga. Ofta så hamnar man ju kanske i händerna på någon sorts vårdinstitution också. Så det kanske inte är så jäkla lämpligt att söka hjälp där heller. För det kan bli sju resor värre ibland, har jag förstått. Och sen kan man hamna i sådana här läkemedelsberoende också. Man liksom kommer till doktorn och säger, jag mår dåligt. Ja, men ta det här. Så. Sen sitter man liksom med någon jävla benzoberoende resten av livet. Så det är svårt att ge tips. Va? Men framförallt hitta någon gemenskap. Så att du inte är ensam i det. Jag tänkte, du måste ju ändå ha haft det här en väldigt stor saknad efter dina barn också. Självklart. Och den måste ju också varit så här tuff att hantera. Ja. Nej, men det jag gjorde, jag bara stängde ner. Därför att hålla på in i fängelse och greppa tag i gallren och bara stå och böla, det ligger inte i min natur liksom. Stänga av, stänga ner tills jag kan liksom ta tag i det. Tills jag är liksom fri. Då kan jag liksom släppa fram det här som behövs. Men där inne, de ska fan inte få se mig knäckt. De ska fan inte få se mig gråta. Så att, det är inte lätt. Det är det inte. Och du grät, du antar att du inte grät så mycket alls de här 13 åren? Nej, kanske en eller två gånger. När jag låg i min cell på natten. Men, nej, men det är så jävla sorgligt. Va? Så att... Men samtidigt så det finns ju så jävla mycket elände i världen, så att man börjar man att gräva i allt det där, alltså man drunknar ju för fan i skiten till slut, alltså. Då kan det kan vara lättare att bara liksom säga, det finns mycket skit. Den når längre än din fantasi överhuvudtaget kan föreställa sig. Den skit som finns.
Jag vet att det är så. Vad är du mest frustrerad efter vad som händer i världen? Som tycker det är att är hemskare? Alltså det som frustrerar mig mest egentligen, det är andra människors rädsla och vissa människors förmåga att utnyttja den rädslan till sin egen fördel. Det är frustrerande. Det ser man ju mycket av i samhället, i nästan överallt. Inte minst i politiken i Sverige idag. Att folk är så rädda. Och jag vet inte om det är rädsla enbart. Vad menar du med rädda? Och... Nej, men alltså oviljan att liksom... Oviljan att anstränga sig lite grann för att förändra. Jag tror till och med, du vet, USA, den här staten när den bildades, de skrev en sån här Declaration of Independence. Det finns en passus där de skriver liksom, det är allmänt känt att människan är beredd att utstå mycket skit innan de ändrar på sitt eget beteende för att få det lite bättre. Och det är liksom ett mänskligt beteende som ja, det är inte bara rädsla utan det är även liksom någon sorts lättja eller någon sorts likformighet, att man är nöjd med det man har och inte vill riskera det man har. Och då är man beredd att utstå mycket skit för att inte liksom det ska förändras. Det är ett stort problem som jag ser det. Jag gillar en liknelse du gjorde också med din egen roll mot åklagare och skyldig eller icke-skyldig. Jämförde du med vattentestet man gjorde på häxorna? Ja. Ja. Ja, nej men det kan ju vara så att det är jävligt orättvist alltså. Ibland. Men för min del så var det ju liksom, alltså du har ju, rättsväsendet har ju den här orubblighetsprincipen som de kallar det för. Och den är ju väldigt stor och stark och mäktig och nästan himmelsk. Alltså den är gudomlig nästan. Alltså, domstolar kan inte göra fel. Domare kan absolut inte göra fel. Så den här principen, orubblighetsprincipen, den hålls upp så jäkla högt. Så att om du någon gång liksom är inne och ifrågasätter den eller någonting i egenskap av oskyldigt dömd till exempel, så kommer domstolen nästan alltid säga ja, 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 men. Förstår du? Hela tiden kan de lägga till ett men. Va? Och de kan säga, visserligen stämmer det att han är fullständigt oskyldig och det finns 100% bevis och han har alibi och bla, bla, bla. Men, lägger de till. Va? Och så hittar de på någonting. Och så funkar det. Så att det kan vara jävligt svårt att liksom sticka hål på den där bubblan. Va? För det är bara en jävla bubbla. Och det jämförde jag lite grann med liksom den här frustrationen som de upplevde förr i tiden när man skulle alltså ta reda på om en kvinna, det var oftast en kvinna det var frågan om, var en häxa. Och då skulle hon ju då doppas ner i vatten, eller slängas i vatten, hon skulle slängas i vatten. Eller i en bäck eller en sjö eller sånt där. Och sen... Om hon då sjönk och drunknade, ja då var allting frid och fröjd. För då var hon ju oskyldig, men nu är hon hos Gud. Nu har hon kommit till himlen. Men om hon flöt, kanske hade väldigt mycket kläder på sig, det var väldigt mycket luft. Då var hon en häxa, då skulle hon brännas på vår. Va? Så att, det, alltså den här frustrationen att aldrig kunna få rätt. Du körde från början liksom. Men hur ser ditt liv ut idag då? Mitt liv idag? Jag har en handfull projekt som jag engagerar mig i, som upptar min tid. Jag lägger ner den tiden som jag tycker att jag vill lägga. Så jag är min egen chef. Jag liksom styr min egen tid. Så det är ganska coolt på det viset. Jag kan sova på morgonen och sådär. Jag mår väldigt bra idag och är väldigt nöjd med livet som det är. Och mesta tiden är ju då nere på El Hierro. Där jag håller på och bygger ett bed and breakfast, är snart klara här på vårkanten, ska vi vara igång. Och sen bygger jag mitt eget hus också då. Och förhoppningsvis är det också klart nu här till vårkanten. Och sen har jag ju ett liv här i Sverige också. Och det är ju dels då för att jag har väldigt mycket anknytning till Sverige, inte minst genom mina barn då. Men sen har det gång på gång varit så att det finns anledning för mig att komma hit upp och prata om, ja, det jag har varit med om och liksom inte bara bokreleaser och sådana här saker, men jag vill ju gärna prata om hur ska man liksom förbättra rättssäkerheten i Sverige så att man kan
Så att alla kan lita på Lesse. Det tycker jag är ganska viktigt, va? Att alla kan känna liksom att vi kan lita på våra domstolar. Så att jag pratar gärna mycket om framförallt behovet av ett oberoende resningsinstitut. Att det ska vara lättare för folk som är oskyldigt dömda att få en ny prövning. Och sen har jag då i avvaktan på det här resningsinstitutet som kanske aldrig någonsin kommer att bli realitet, så engagerar jag mig åt enskilda fall personligen. Och det fallet som är högst upp på, om man skulle göra någon sorts lista, är ju naturligtvis de som är oskyldigt dömda till livstidsfängelse. Och ännu värre är ju då de som har avtjänat hela sitt straff och nu är ute. Och det finns en sån kille, han heter Ari Mattinen. Han är, kan jag sätta mitt huvud på, fullständigt oskyldig. Det är helt absurt vad de har gjort med honom. Men vi håller på att jobba med att han ska få resning, han ska få upprättelse, han ska få en ny rättegång. Om det ska behövas, jag tror inte ens det ska behövas en ny rättegång, för det är så uppenbart för alla att han är fullständigt oskyldig. Det här är ett missfoster som har levererats av rättsväsendet. Så det engagerar mig också mycket i. Och sen har jag ett samarbete med Theodor Lundgren som tillsammans med mig skrev den här boken Besökaren om mitt 13-åriga besök i det svenska fängelsesystemet. Vi har bestämt oss för att fortsätta skriva böcker. Så vi har en, ja, faktiskt. Jag tycker jag har läst den här boken inför den här intervjun. Ja. Jag tycker att den var väldigt spännande. Och också väldigt, jag har läst ett gäng fängelseböcker. Men framförallt den här från Sverige, så fick man verkligen en detalj hur det fungerar på fängelser och sånt. Och det tyckte jag var intressant att läsa. Ja, tack. Jag kände mig själv lite missnöjd med det, men det kanske är normalt att man gör det. Men jag ville ha med så mycket mer och förklara så mycket mer. Och så där. Men vi var ju tvungna att någonstans hålla, så här, boken blivit 13 år tjock i stort sett. Så att det... Men som sagt, vi håller på med en ny bokserie som vi kommer att komma ut med första boken nu i... Efter sommaren redan kommer första boken ut. Sen är tanken att vi ska lämna ut en bok en gång per år i 5 år framöver. Mm, kul. Ja. Sen har jag ytterligare ett projekt som är... Det är så enormt stort så att jag vågar inte ens prata om det här på Framgångspodden. Men om några år kommer alla känna till det, vad det är. Och det får nästan hänga i luften det här. För att det spännande. Ja, det är spännande. Det är enormt stort. Det. Kan du någon gång så här, få en tanke att tänk om någon kommer in med något typ av vittnesmål eller bevis och sen kommer två poliser och slänger in det igen för att någon åklagare ska kolla igenom något och sitta 4 år till. Ja, så jag säger bara kom igen. Men alltså, jag tror inte de vågar göra bort sig. Jag tror inte det. Jag tror de är livrädda för att göra bort sig. Så att det är ingenting som jag går omkring och oroar mig för. Men alltså, gemene man ska nog inte känna sig så jäkla säker, för att idag... Ja, men det är, ja, men exakt, det är ju det jag också menar lite grann, att genom att höra på din historia så kan jag känna mig lite osäker på, tänk om det skulle vara något si och så. Ja, ja, men det är som jag säger, idag hålls det en hovrättsförhandling mot en kille som då ska dömas på absolut noll. Han har dömts i tingsrätten på absolut noll och nu ska det upp i hovrätten, och de har alltså... Alltså, det är så obegripligt varför man överhuvudtaget håller en rättegångsförhandling om hans skuld i vad. Jag menar, det finns ingenting. Utan åklagaren är så sök... Och dessutom sitter då åklagaren på massvis med bevisning som den här killen faktiskt ska kunna använda sig av och visa liksom hur jävla fel det är. Och den bevisningen vägrar åklagaren att lämna ut. Det är ju ett grovt brott mot våra grundlagda rättigheter. Alltså, det är vem som helst kan idag alltså bli tagen. Du har ett hem, du har en familj, du har ett jobb, du har inga problem med någonting, du är inte straffad, det finns ingen bevisning mot dig, det finns ingenting, ändå så ska du liksom in i förskranket och dömas för någonting som det inte finns någon bevisning för. Det är så sjukt ibland, så att ingen ska känna sig säker, men så är det. Nej, det är fina ord här. Verkligen. Från Kai. Ingen ska känna sig säker. Nej. Så det är bara, håll i hatten. De tre sista frågorna då, om vi börjar med ett tips till en 20-åring. Vad skulle man kunna säga till en 20-åring så att den får ett lite bättre liv eller lyckas nå sina mål bättre? Absolut. Studera. Medan du är ung.
Studera. Jag fick höra det när jag var ung. Jag var dum nog att inte lyssna. Studera. Det är det jag ska säga. När du är ung, studera. Lär dig åtminstone en... Skaffa dig åtminstone en yrkesutbildning. Du kanske inte tycker att det ligger för dig att studera på universitet och de här nivåerna, men skaffa dig en yrkesutbildning. Se till att du kan svetsa eller lägga kakel eller laga mat eller ha ett C-körkort eller vad som helst. Mm. Har du sagt till 30-åringarna som lyssnar då? Sagt tips till dem? Har du inte gjort det som 20-åring så gör det nu. Studera. Det är fortfarande inte för sent. Ja. Kollar du på några Netflix-serier eller filmer och sånt? Ja, jag tittar mycket. Vad har du för om en två stycken filmer eller böcker man borde ha läst, om du får säga någon så här topp? Nej, men alltså den här Making a Murder, den är ju skrämmande. Det är den ju. Den är ju lite Netflix-serie, va? Jag har inte sett den. Ja. Den är, känns lite avlägsen i från svenska mått, men alltså det är snudd på att det är så det kan gå till i Sverige också. Jag kände mig nästan som han i Making a Murder. Alltså det, Making a Murder. Jag har sett, eller jag har fan sett hälften av dem. Jag känner igen mig i så mycket där. Alltså. Jag måste kolla på den igen. Ja, där det handlar om hur poliser och åklagare har en helt egen agenda. Va? Och liksom anstränger sig för att sätta dit någon. Det är hemskt. Ja, om man ska komma i kontakt med dig, hur gör man då? Jag finns på Facebook, så det är ganska lätt. Mm. Kaj Linna heter jag. Kaj Linna på Facebook. Mm. Härligt. Men du, stort, stort tack Kaj att du kom hit. Det har varit jätteintressant verkligen att höra berätta en del av din livshistoria. Ja, tack. Ja. Kul att vara här. Ja, stort tack. Tack.